Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. God morgon! Hjärtligt välkomna ska ni vara till Fotbollsmorgon. Vi skriver in den 25 januari 2023. Nu, och, nu händer det. Per Frykebrant är här. Och Anders Timell. Tack. Den perfekta öppningen. Tackar. Välkommen. Ja. Och idag har vi ett fullspäckat program. Ja. Oskar Månsson ska ge en rapport ner från Bayerns träningsläger där han inte riktigt är 100% välkommen. Nej. Men det verkar vara ingen som är 100% välkommen. Jag kollade lite på det där. Det är ingen. Det är stängt även för fan. Alltså inte ens de mest hängivna liksom fansen till Hammarby. Det är jättedåligt. Ja, men vi tar det sen. Ja. För, ja, men jag vill bara poängtera att jag tycker det. Bra. Ja. Anders Timell är på hugget. Mm. Ingmar Alm, vet du vem det är? Ja, det vet jag faktiskt. Han är ju, borde vara lite i ropet. Valberedning för Svenska Fotbollförbundet, ordförandeskap där. Henrik Jensen. Mm. Det tror jag är en tränare. Ja, Kalmar FF. Just det, han var, jag kollade lite, Mittjylland. Det är mycket Mittjylland. Ja. Du älskar, förra gången jag var här så var det Mittjylland. Det ligger mitt på Jylland då. Ja, exakt. Mm. Så måste gå tillbaka till Ingmar Alm. Låter inte han också som... någon rollfigur i den här världens långsammaste serie på tv, Händelser vid vatten. Ingmar Alm, polisutredare. Ja, det skulle jag kunna vara. Ja. Det är ett bra polisnamn. Mm. Ja. Jag tycker dock om tv-serien, den är väldigt, det är lite Kevin Hjelm-känsla på den. Men Ingmar Alm är ett klassiskt polisnamn. Men det är väl härligt, tänker jag, att någonting får ta tid i dessa tider. Ja. Eller hur? Älgvandringen, stora älgvandringen. Ja, den är lite för långsam för mig faktiskt. Men jag måste säga det att den boken, Händelser vid vattnet, utav Kerstin Ekman är ju helt fantastisk. Mm. Om ni inte har läst den så bör ni läsa boken. Jag av princip nästan kollar inte på serien för att det är en av mina favoritböcker. Ja, men du borde se den. Den är på SVT 6 delar nu. Jo, jag vet, men grejen är att, så här, att kolla på en så, när man gjort film utav ens favoritbok eller utav de man har gillat väldigt mycket, så blir man nästan alltid besviken. Jo, men det kan berika dig också. Ja, jag vet. Ja, men det är klart, jag har gjort den övningen många gånger. Men jag drar mig för att göra det, för att man nästan alltid blir lite så här... För jag har ju mina bilder i huvudet. Mm. Jag har ju liksom min film och liksom hur det ska se ut och allt. Ja, det låter ju oerhört skygglappigt, skulle jag säga. Eller hur, Per? Var lite mer öppensinnig. Ja, det skulle vara bra. Hej, jag heter David Fjäll och har läst en bok. Ja. Mm. Åtminstone har jag läst en bok, till skillnad från där borta. Sen är det så att jag tror, jag vet inte, men vi hoppas på att vid, jag ska se vilken tid, 8:30, att Glenn Riddersholm är på G in också. Det är också tränaren för Norrköping. Det är tränaren för som ser ut som en utredare på... Ja, exakt. Mm. Men har ju också ett bra polisnamn. Ja, det stämmer ju. Kommissarie Riddersholm. Ja, men lite högre upp. Ja. Det är polischef Riddersholm. Det är därför jag säger kommissarie. Inte någon enkel människa. Nej. Polisavsnittet, helt enkelt. Det skulle man kunna kalla det för. Och så här är det. Vi har ju en efterlysning på gång i Fotbollsmorgon. Dels såklart måste vi få tag på lägenheter i Karlskoga-området. Okej. Okay. Patrik Werner behöver lägenheter till sina spelare i Degerfors. Ja. Och det är ju en shoutout. Jag vet inte hur det gick igår, men det behövs en gärna möblerat, en tvåa i området till nyförvärv. Mm. Och vi känner ju väldigt mycket för Degerfors. Att de ska lösa det här. Oj. Och liksom att deras spelare ska få någonstans att bo när de kommer till Sverige. Vad heter han som äger Örebro? Det är Bern Arena. Jag har träffat honom några gånger när jag jobbade på Teatergillen. För jag gick och pratade just om att jag tyckte om Degerfors hemmaplan. För det var så cool. Stora Valla. Stora Valla, ja. Då satt han där som gäst. Ja. Med sin fru. Gick han därifrån då? Eller? Nej. Otroligt trevligt. Då berättade han, nej, det är jag som är här Bern själv. Och Anders, du har alltid en stående invitation till min låt.
Helsingfors. Om, när Djurgården spelar borta mot Örebro. Hittills har jag inte tagit det till mig. Men han kanske äger något i Karlskoga också. Jag tror inte det. Det är ganska ansträngt mellan klubbarna. Ja, jag skulle säga att han är, om man ber honom om hjälp så blir det nog värre. De är luven på varandra. Inte luven, men det finns en viss rivalitet. Ja. Jag tror det kan vara så att han kanske, Berner kanske har det här problemet för att Berner har köpt upp massa lägenheter och lagt ner dem. För att liksom just han har fyllt lägenheten med cement i Karlskoga. Ja. Precis. Nej, men en etta eller tvåa i området, det vill vi fixa. Sen har vi en efterlysning till. Det är ju så att igår släppte Jesper Hoffman en bomb. Och då kallar jag liksom en riktig jävla bomb. Det bara small till här. Tydligen var han nära att landa rollen som Sickan i Lilla Jönssonligan. Känn på den. Ja, den är, det är riktigt, en riktig bomb. Det är svårt att ta in. Mm, det är stort. Ja. Det är större än Kerstin Ekmans händelse vid vatten. Ja, de är väl uppstudsade. Ja. Men unge herr Hoffman följer på målsnöret och liksom, rollen gick ju då till Carl Kalle Eriksson där. Som alltså född den 14 december 1984 i Österåkers församling. Det står ju att han är en svensk barnskådespelare, men han är ju inte barn längre och jag tror inte att han är skådespelare för liksom, nej. Du fattar. Men vi skulle vilja få tag på honom och se vem det var som brädade Jesper. Carl Eriksson, 38 år gammal. Ja. För grejen att Jespers, det här med sliding doors, Jespers liv hade varit helt annorlunda idag om inte den här Carl Eriksson hade varit lite, lite bättre och kanske lite mer begåvad. Han kom med högra bröstvårtan. Precis. Ja. Men så här är då en lite bättre version av Jesper Hoffman. Är det? Jag skulle säga det, att det är Jesper 2.0. Ja, alltid. Men det är lite intressant att det var just Sickan som han sökte, för att han känns mer som en vanheden. Ja, det gör han. Eller numera. Han kanske var en liten Sickan som liten. Han har i pur besvikelse blivit en mer vanheden. Ja, det kanske är så. Det var liksom så här hans liksom origin story till att bli vanheden. Exakt. Han blev dissad som Sickan. Ja. Spännande. Kalle Eriksson, Carl Georg Eriksson, född 14 december 1984. Om någon känner till dig eller om någon eller om du lyssnar på det här, vi vill gärna komma i kontakt med dig. Det är viktigt. Ja, otroligt viktigt. Sen har vi ett till meddelande. Det är så att från och med idag kan vi på Fotbollsmorgon berätta att vi har inlett ett samarbete med Bauer Media. Oj! Jaha. Och plattformen Podplay står där nere. Och vi hoppas numera att fler kommer uppmärksamma att vårt lilla program finns. Och kul. Att den ligger ute på plattformen. Bauer är ju stort. Det är de och Nent som är, också står mot varandra. Lite som Örebro då, Degerfors, som brukar prata om rivalitet. Exakt. Och då är ju frågan om vilka som är Degerfors och vilka som är Örebro. Jag är lite mer åt Bauer-hållet då, skulle jag säga. Så jag är ju mer... Jag är nog lite mer Örebro ändå. Jag tror att Arne Skotte kom från Örebro till Djurgården en gång i tiden för väldigt länge sedan. Dessutom hade de väl Sven-Agne Larsson som stod i mål på den tiden. Och Eiravallen är ändå Eiravallen. Ja. Och Sven Dala Dahlqvist var i Örebro också. Ja, bara han där. Ja, och Kärna kom ju därifrån. Ja. Och Mats Rubart. Men det här är ju stort på riktigt. Ja, det är stort. Kärna var väl Degen före Örebro? Jo, men han gick ju till Örebro. Ja. Ja. Kärna. Men då är han ifrån. Ja. Kärna har också jobbat på mitt favoritcafé Mellqvist, du vet va? Ja. Som runner. Ja, jag vet. Ja. Jävla mäktigt. Låt oss gå vidare med detta. För att vi hoppas att fler nu kommer kunna uppmärksamma vårt program där på Podplay. Som då just nu också inleder en satsning på poddar om fotboll. Först ut, Fotbollsmorgon och Big Six. Ja. Det är ju två stycken som ramlar in härifrån. Det är något som inte stämmer i den där bilden. Ja, jag vet, du kommer upp där snart. Ah. Ja, ja. Du är på väg. Vi har en kroat som jobbar med det där. Ja. Och han är stressad nu. Ja. Han har mycket att göra. Ja. Men du är på väg. Ja. Ja. Förutom fotboll där på Podplay så finns det jättemånga olika poddar. Och poddar om olika ämnen. Jag har hittat en som jag tycker verkar svinspännande. Det är... någonting som en dokumentärpodd som heter Jag var där. Det tycker jag, bara det gör man hajar till. Ja. Wow, vad fan, var du någonstans? Mm-hmm. Jo, vet du var de var någonstans? Det är en dokumentär om avgörande nyhetshändelser.
Mm. Så att till exempel om du var på Norrmalmstorg när Norrmalmstorgdramat var, då berättar man lite grann hur det var där. Fan vilket bra koncept. Eller hur? Ja. Det borde man nästan göra i sportens värld. Verkligen. Eller hur? Jag var där. Var du där när Jonathan Edwards hoppade? Ja. Hur var det? Ja. Jag har många tillfällen det finns. Ja. Och det behöver inte bara vara lyckade tillfällen. Nej, det är också bara när det faktiskt inte gick så jäkla bra. Jag är fortfarande glad att jag var där. När Fredrik Ljungberg, det är en bra sägning. Mm. Jag var där när Fredrik Ljungberg nickade in 1-0 mot Paraguay i Tyskland. I Tyskland, ja. Men det var ju inte 2006. Ensam om dem. Mm. Och jag var där när Patrik Sjöberg satte världsrekord på stadion. Nej, i juni. Ja. 84, 87. Va? 87 kanske det var. Mm. Ja. Där var jag. Det var första avsnitten. Vad säger du? Där har vi de två första avsnitten. Jag var inte där när Billan Westin vann 20 kilometer i Oberstdorf. Den 1987. Ännu bättre. Jag var inte där. Och så berättade man vad man gjorde när det hände. Ja, eller? Ännu bättre koncept. Ja, det är kanske mer kompatibelt. Det här är oändligt. Ja, eller? Exakt. Jag låg hemma och drack bärs. Kolla på det på tv. Men appen Podplay finns att ladda ner där appar finns. Men Fotbollsmorgon kommer precis som tidigare att finnas på alla stora podcastplattformar för fri lyssning. Ni hör ju om ni märker. Ja, vi märker. Du, ska vi prata lite fotboll då? Det är så imorgon så kommer vi då prata lite mer om... du kan säga högt, Anders. Ja, förlåt. Jag tar 10 bilder, för jag är aldrig bra på de tre första. Ja, okej. Nej, men så här är det. Vi ska prata om Everton imorgon, så vi behöver inte gå igenom så mycket. Men det är ju en klubb i fullständigt moras nu. Ja. De kickar Lampard. Ja, det såg jag. Mm. Och som en konsekvens av det så är det två spelare som är på gång till Everton som verkligen vill gå dit. Och då ska man säga att Lampard har faktiskt en förmåga att om han får tid och lite pengar så är han bra på att hitta spelare som kan tillföra någonting. Det kan jag se. Är han som bättre som scout än som tränare? Han är bättre då? Som sportchef, ska jag säga. Bra. Ja, det skulle man nog kunna. En tränare. Mm. Så att det är egentligen det han ska hålla på med. Två spelare som är liksom helt klara för Everton. Mm. Och så kickar de honom. Mm. Och då väljer de att gå någon annanstans. Jaha, det är två spelare som de verkligen skulle behöva. Och den ena utav dem, Danjuma, går ju då till Tottenham. Mm. Alltså han gjorde den här Danjuma, han var uppe i Liverpool hos Everton, gjorde medicinsk undersökning, allting var klart. De skulle bara skriva på kontraktet när de säger Lampard, you're fired. Och han bara, vänta, det var ju Lampard jag skrev på för. Det var han jag ville spela för. Men det finns ett sånt hjärta från fotbollstränaren fortfarande. Är inte det fint? Nej, men Lampard har ju den, jag tror att bland fotbollsspelare så har han ju fortfarande den påverkan. Om han sätts ner och börjar prata med någon fotbollsspelare så tror jag att de pratar samma språk på något sätt. Ja, men det tror jag. Lite som Hjalmar Ekdal har berättat om King Vincent Company. Jag tror att han har den effekten, även om han inte är samma liksom, kanske nivå av tränare. Men där är det ju... det är roligt för hemmet Danjuma. Det är ett steg längre än liksom, ta William-transfersagan till exempel. Det är inte bara att han har gjort liksom, läkarundersökningen. Han har också liksom, gjort all media med klubben. Han har hälsat på spelarna. Det har liksom, läckt ut kommentarer som ska gå upp på hemsidan. Och som Tottenham-supporter, man gillar det. För vi har varit med om det själva med Willian vid Chelsea till exempel. Men måste vi göra det med klubbar som ligger sist i ligan? Ja, men det är väl det, den nivån är på. Ja, det är väl det. Det, är men, det. Svårt att ta ett steg kliv bara. Ja, men imorgon då så kommer vi ha med Joe Thomas. Han jobbar på Liverpool Echo och är Everton-korre. Så att då ska de gå igenom alltihopa. Han har en del att göra nu. Ja, så jag tänkte att det här är bra sätt att liksom uppa morgondagens fina, fina program av Fotbollsmorgon. Axel Insulander sitter här istället för mig. Mm. Spännande korre på med oss nu. Och skulle säga att om ni får chansen någon gång på en relativt tom, inte helt tom, gata i centrala Stockholm. Och ni har en apelsin i handen och ni får känsla så här. Det skulle vara kul att spela fotboll. Då finns alltid Oscar Månsson tillhanda. För att han är grym på att spela apelsinfotboll. Jaha. God morgon Oscar, hur är läget? God morgon, jo, nu blir jag på gott humör. När jag påminner om den episoden. Ja, det finns ju olika fotbollsmärken. Select vet jag. Ja. Men är det Jaffa du föredrar då i vad det gäller apelsin? Ja, precis. Jaffa är ju originalet. Bäst känsla. Ja. Men de får ju inte vara för mogna. De ska vara liksom lite hårda fortfarande. Annars så spricker de tidigt. Ja.
ska jag säga. Det var jag och Oscar som spelade. Ja, det var, det var faktiskt det. Släpper man olika VM-apelsiner också? Ja, vi har inte kommit så långt. Nej. Men det roliga är ju att i Brasilien så är ju apelsinerna gröna. Mm. Det tror man ju att de är omogna och sådär. Mm. Lite mer sura bara. Så. Mm. Eller Brasilien. Kallas inte det för lime? Nej. Det var det som var så roligt för att... det var en som köpte apelsiner, så blev jag lite upprörd och sa, varför har du köpt lime för? Då sa de så här, det här är apelsiner. Och så var det apelsiner. Okay. Men strunt samma. Ja, ja. Oskar Månsson, berätta för oss och de som lyssnar var du befinner dig någonstans. Ja, jag befinner mig på solkusten i Marbella. Så här bakom mig. Mm-hmm. Ser riktigt ut att bli en fantastisk dag där nere. Det syns inte så mycket med. Men nej, jag är här på träningsläger och ska följa Hammarby som kommer att vara här nere i 3 veckor, och jag täcker den första delen av lägret, och sen så har min kollega Viktor Asp nöjet att täcka den sista. Sen får vi väl se lite hur det går, och det är väl det vi ska snacka om idag. Mm. För jag ska också berätta det så att även alla förstår vad Oskar jobbar med, så är han chefredaktör för Fotboll Stockholm, så att vi får det sagt. Och det är alltså en sajt som skriver om Stockholmsfotbollen, och en av Sveriges bästa pennor sitter ju där, och den vi pratar med, alltså Oskar Månsson. Så att det är väldigt läsvärt, och om man vill ha reda på det senaste om Stockholmsfotbollen. Det var väldigt låst när jag skulle gå in och läsa lite igår. Ja, men det är ju det, därför att pengar måste in. För oss lite äldre så är det konstigt. Nej, det är väl inte, för när du var liten och din pappa gick och köpte tidningen, så gick inte han bara in i kiosken och hämtade tidningen och gick därifrån, utan man betalade för tidningen. Bra liknelse. Alltså, journalistik måste faktiskt få kosta pengar. Bra. Och det där tycker jag de är helt rätt. God journalistik kommer kosta pengar. Bra. Enkelt är det. Så att stå på er när det gäller det där, och folk måste förstå att jag tror att det kostar 29 kronor per månad. 39 kronor per månad. Det är inte ens en... Det är en halv starköl på Brillo. Ja, inte ens det håller på att säga. Du får inte ens en galopp för det. Du har rätt. Så att, avstå en öl, helt enkelt. Eller en halv öl. En halv. Så har ni gott och väl 2 månaders prenumeration på Fotboll Stockholm. Okej, okay, nu ska vi så. Vi fick alltså tag på Oskar igår när, apropå öl, var på väg ut för att unna sig några kruskampo. Och jag vet inte om liksom... Om det var i frustration du gick ut där på kvällen, därför att det dök ju då upp att där öppnas den, lät det som. Men då, i frustration kanske, därför att i Hammarby har då portat, eller stängt igen deras träningsläger. Så att Oskar kom inte in och kunna liksom kolla på träningarna. Och det är en journalist där nere. Det är liksom inte 100, eller det är ett jävla tryck. Och det är väl några få supportrar bara också. Så det borde väl man kunna bjussa på och skapa lite intresse och hype och sådana saker. Men hur motiverar de då att inte du får komma in och titta på träningen? Ja, det är lite oklara besked kan man säga. Jag ska direkt säga bara att de har inte stängt helt och hållet, utan igår och antar i fortsättningen... Så får man se 20 minuter av ett pass. De hade 2 pass igår, och igår fick jag se 20. Det är ungefär så som landslaget brukar ha inför viktiga matcher, och se lite grann på träningen, och då får man ofta se lite så här ointressant del av det. Det som var märkligt igår var att jag fick välja på om jag ville se början eller slutet, vilket då blir ännu märkligare, för då finns det liksom ingen specifik del jag inte får se, utan det var det ju mer, jag kände sig med på att de, ja, nu ska vi stänga till här, och det är vi som bestämmer. Och det kommer från Marti och tränarteamet, så som de har sagt, och det drabbar ju mig såklart, som vill skriva om det under ett träningsläger med 1 månad kvar till cupen börjar på Hammarby, och 4 dagar innan de ska spela den första av 5 träningsmatcher här nere. Så det finns ju liksom inte mindre dramatisk träning än så. Och det drabbar ju de supportrar som är här. Och precis som du nämnde, igår var det inte så många där, men eftersom Hammarby inte gått ut med någon info vad de tränar, så var det ju bara några stycken som hade lyckats ta reda på vad Hammarby var, som
dök upp. Och under de här 3 veckorna så kommer Hammarby ha 4 öppna träningar som de har annonserat, där liksom alla är välkomna. Och det är nya tider. Det har inte varit med om tidigare. Och som sagt, det drabbar många supportrar som åker ner. Folk som flyger ner, har bokat hotell och så vidare. Och tror att det är som det brukar. Det vill säga. Men hur brukar det vara när du kommer ner tidigare säsonger? Standard är att allting är öppet vid den här tiden på året. Att ja, det är det korta och enkla svaret. Och det gäller alla klubbar som jag har jobbat med under alla år. Förutom Hammarby i fjol, där de stängde ganska mycket också. Den var jag lite grann på. Så det här är liksom lite en trend under Marti då? För han kommer från ett fotbollsland som har det. Trenden är att stänga ner mer och mer av fotbollsklubbarna. Ändå får man ju säga. Så du skulle säga att det här har kommit in mer alltså, från Marti? Ja, absolut. Så jag ser det ju som en kulturkrock. Och eftersom det finns andra viljor i klubben. Och folk kan är... Andra personer här nere tycker ju också att det är en dum idé. Och liksom, dels att det inte var klubben ska stå för, man ska vara öppna. Man har pratat tidigare att man ska vara öppna för media och supporter och supportrar. Och man förstår ju också att det blir liksom praktiskt omöjligt att hålla det här om det till exempel dyker upp väldigt många supportrar. För att det är bara att knata in på den där anläggningen. Och om man inte följer deras regler, ja, och så var det delvis i fjol, då kan vi bara strunta i det och kolla. Och de som skiter i reglerna, de kan säga det. Och de som är lydiga kan stå bakom staketet. Så det blir liksom en märklig situation och en problematik som Hammarby själva skapar. Vad onödigt för Hammarby, jag är kanske inte lika fotbollinitierad här som... som ni andra på det sättet. Men jag är däremot en supporter. Och Hammarby står ju verkligen, tycker jag, för något som jag är lite avundsjuk på ibland. Den här öppenheten och den här känslan och kontakten med just supportrarna. Och det är ju supportrarna som är ju bättre än vad allsvenskan egentligen är. Borde inte någon förklara det för den här Marti? Jo, och jag tror att de har försökt förklara det. De har nog diskuterat i varje fall. Och det var en del gnissel i fjol också på de vanliga träningarna på Åsta. Folk som är vana att komma dit och kolla lite, stå och snacka skit i sidlinjen, som blev motade i grind. Så nej, de får nog bara fixa till det där liksom, om de inte vill skaffa sig ett onödigt problem. Det skulle vara intressant om de kände att de fick en tydlig fördel av att stänga igen. Men om man tar ditt Djurgården, så har ju de genomsyrats under alla år av en extrem öppenhet. Man kan ju alltid åka upp till Kaknäs och kolla på en träning. Och de senaste åren så har ju de då varit kanske bäst i Sverige. Med helt öppna träningar. Medan lag som har hänfallit till att stänga igen. AIK blev ju under en period extremt stängda. Och liksom folk som hade suttit sedan början på 90-talet och kollat på träningar. Fick inte sitta och kolla på träningar, utan blev liksom... bortkastade därifrån. Samtidigt har ju resultaten fallit. Så att det liksom finns ingen korrelation Nej. Mellan att stänga en träning och att du får bättre resultat. Nej. Utan det här är bara någonting där de tror att nu ska vi leka som om vi vore ett av de stora lagen där ute i Europa. Men då har man ju på något sätt missat liksom kvaliteten på allsvenskan, och marginaleffekten är ju typ noll att stänga igen, men däremot så blir ju, det blir någon annan effekt, alltså folk som kanske får mindre tålamod med Marti, om det skulle resultatet ska gå dåligt, mindre tålamod med den sportsliga ledningen och så vidare. Alltså, men man på något sätt bäddar ju för att det snabbare blir en kris. Det är här jag inte fattar hur man resonerar. Nej, och speciellt om det är liksom en önskan från klubben att vi ska vara öppna. Då är det svårt att se att liksom, ja men okej, om man kommer från en annan fotbollskultur. Nej, men då är man här. Ja, exakt. Då är det väl lite så svårt för klubben att säga, ja men här har vi liksom, vi sätter ett väldigt stort värde i det här. Det känns inte som en stor grej när, som du säger, att det finns inga vinningar här. Det är 4 dagar före liksom en träningsmatch. Ja, men inte ens någon gång finns det vinningar. Alltså på riktigt, jag då som håller på AIK, om jag kommer upp till Kaknäs,
De är ju så här, välkommen, kul att se dig, man står och snackar och ja. Sådana saker. Här är det ju liksom inbitna hammarbyare som sätter sig på ett plan, flyger ner till Marbella för att kolla på sitt favoritlag. De ska ju omfamnas. Det är ju hela klubbens guldmedlemmar och liksom så. Det är viktigast de har. Men hur ska du gå tillväga nu då? Kommer du gå dit och vädja? Ringer man någon? Eller hur ska du kunna sköta ditt arbete helt enkelt? Ja, det blir spännande att se. Men eftersom jag tog upp det igår kväll och det tog spinn direkt. De allra flesta blev ju irriterade på det här liksom, och tyckte att så ska inte min klubb bete sig. Och inte minst de som har bokat resan här. Och ja, även liksom i den andra diskussionen, alltså mediediskussionen, huruvida man ska försvara och begränsa för reportrar, så verkar de flesta stå på min sida också i det här fallet. Så jag har ju redan liksom tagit upp problemet och sen så får jag väl gå dit och se vad som händer. Och då finns det ju två alternativ, antingen att de har tagit till sig det eller att de slår ifrån sig. Liksom. Så ja, det blir spännande att se. Vem är det som meddelar dig att du inte är välkommen att titta på träningen, och vem är det som får det mindre trevliga jobbet att gå bort till det som ändå är klubben, alltså medlemmarna och supporterna, och säga ni får inte kolla när ert A-lag tränar? Vem är klubben här som gör det? Det är nog lite olika faktiskt vem som får den på sin lott. En bidragande orsak till att det är rörigt just nu att det är allmänt rörigt på deras kommunikationsavdelning med det finns någon sjukskrivning och kanske någon ledighet och sånt här liksom. Och det har gjort att det strular allmänt, tror jag. Det är liksom en bidragande faktor till att det blivit som det blivit. Men det är ändå ingen ursäkt för att klubben inte informerar bättre. Och ja, det finns ju en intern frustration i klubben också. Att man det är som en idioti det här. Det är som en mykorrhiza, när träd och svamp som ska sitta ihop och verka och båda två växa tillsammans. Och inte bara supportrar utan även i journalister. För det är det som skapar intresset. Alltså det här är som att sparka in en öppen dörr. Men det är obegripligt att det inte Hammarby förstår det. Men det finns en annan rolig grej. Jag kommer ihåg när Bosse Andersson var här och så berättade han att de skulle sälja Isak Hien till Verona, Hellas Verona. Mm. Och då var det någon som inte liksom fattade på liksom Bosse. Liksom, så här, jag vill prata med ägaren. Alltså, det är så de är vana, liksom, vana att sköta förhandlingar. Och Bosse är rätt trygg. Så här, ja, absolut. Berätta, vill du att det ska vara en tjej eller kille? Vilken ålder vill du ha? Det är bara att berätta liksom, så plockar jag fram en. Vi är medlemsstyrda. Mm. Om man har det perspektivet, om man då tänker liksom så här att någon av de här då som flyger ner är medlemmare i Bayern, alltså ägare utav Hammarby indirekt. Det är ju så det ser ut i Sverige. Tänk vilket annat land. Om man tar liksom Levi som äger Tottenham. Nej, du får inte komma och kolla på träningen. Mm. Alltså, de måste förstå liksom hur föreningarna är uppbyggda. Och vad fint det är när du säger det så. Ja, de som är där nere, de är ju ägare utav klubben. Varför ska inte en medlem få gå och kolla på representationslagets fotbollsträning? För mig är det galet. Mm. Alltså, sen kan man säga så här, okej, du måste lösa ett medlemskap. Du måste vara medlem i klubben för att komma på våra träningar. I AIKs fall, och även Bayern som har ju en bolagiserad del, så finns det folk som både är medlemmar och aktieägare. Mm. Alltså, man kan säga att det finns inte på något ställe man kan säga så här, de inte har liksom ett ägarintresse i klubben. Och att säga till de personerna att du får inte komma och kolla på laget där du har köpt in dig som aktieägare. Det är ju sjukt på riktigt. Och nu ser inte jag det här bara mot Bayern, utan rent generellt inom svensk fotboll, att har vi den här ordningen med medlemskap, har vi den här ordningen med att liksom folk är medlemmar, och ganska ofta att klubbarna sen går ut och vill ha hjälp utav rätt många för att skapa intresse, eller när det går dåligt kan vi samla in pengar. Ja, men då passar det. Men så fort de ska träna och folk vill visa sitt intresse, det de sen har betalat för och stöttat och hjälpt, nej, då får de inte gå dit. Nej, det är konstigt. Men kommer inte också, ifall nu vi säger att Hammarby backar, blir det inte en prestigeförlust för Marti och han tappar lite sin position? Ja, kanske. Men han får väl bara ta den, känns det som. Det är ingen jättestor
jättestor sak för honom egentligen. Alltså han behöver inte, det inskränker inte på hans arbete något speciellt liksom. Så vid inte han har liksom en total övertygelse om hur bra det är att stänga träning av olika skäl. Man kanske har en Brolin-frispark i bakfickan. Ja, precis. Nej, men det, just de här debatterna, de kommer att gå lite. Och efter pandemin så har fotboll alltid varit väldigt öppen. Och det har varit väldigt bra att jobba och är i stora delar fortsatt. Och precis som David är inne på, så jag tycker det är en viktig fråga. Liksom. Det är det som gör vår fotboll speciell. Att det finns den här närheten och den här relationen till supportrarna. För menar, det är ju inte kvaliteten på fotbollen som gör att det kommer... kan komma 50 000 på ett derby, eller att Hammarby säljer slut på sina 16 000 säsongskort hur fort som helst, eller vad man nu ska ta för exempel, utan det är ju den här unika kulturen som finns runt svensk fotboll. Så det är en stor fråga, men efter pandemin där de stängde till väldigt mycket av helt legitima skäl, så har man tagit den standarden och överfört den lite till det nya, så det är fler stängda träningar generellt. Och ytterligheten är ju det här då, att man ska försvara och krångla till det i januari. Tänker sen, du blir liksom, i maj? Vad sa du? Tänker ja, du kommer ja, vara visst, i maj om då, det är så här i januari? Ja, precis. Då får man väl, då blir det mesta stängt helt enkelt. Och nej, det har varit en snackis på Åsta, och det var bra att du tog upp Djurgården som ett motexempel, för de har i stort sett alltid öppet. De kanske stänger någon enskild träning inför en viktig match liksom, och det är en helt annan sak. När jag är färdig härifrån ska jag resa till Gran Canaria och följa just Djurgården, och det har jag gjort tidigare, och då brukar allting fungera tipptopp för mig och för supportarna som är där. Senaste gången jag var bevakat träningsläger med Djurgården, så kom jag dit. Då satt Bosse i en soffa och välkomnade mig med öppna famn. Och liksom hälsa på lagkaptener, allt möjligt. Supportrar som kom dit visade runt hur de bodde och arbetade. Det var verkligen så här är vi. Mm. Här bor vi, här tränar vi, här käkar vi. Här är spelarna, det är bara hälsa på. Alltså vet, det var ju verkligen så här. Känn värmen och känn kärleken. Och delaktigheten. Ja, och det är liksom... Och då kom jag direkt från Gnagets träningsanläggning, eller träningsläger liksom så. Och, han bara, det är en jävla gnagare, men han är okej. Okay, raljerar runt det. Men det är som... Det har ju... Men det är det som kallas för... Fotbollsfamiljen ska ju vara så. Ja, jag orkar inte ens liksom gå vidare på det. Alla tycker det. Du, sista frågan. Om det hade varit Allsvenskan drar igång imorgon. Vilket lag vinner? Vinner då serien? Och vem blir årets spelare när vi summerar? Det du vet idag. Ja, men då svarar Djurgården. De ser ju hur stabila ut som helst. De var tidigt ute och har ju förstärkt sitt lag. Medan ingen annan klubb har gjort det hittills, som man väl konstatera. Och ja, årets spelare, vem ska vi säga där? Om vi ska ha en... Ja, är det en MVP vi söker då? Mm-hmm. Absolut. Typ motsvarande Christiansen under rätt många år liksom, så här, men han har varit bäst liksom så. Han är ju bra fortsatt och har enligt rapporterna sett fin ut nu på träningarna i Malmö också. Typiskt. Så han ligger och lurar lite. Men jag kan väl säga, om vi kör nu på Djurgårdsspåret den här gången, så ja, men då säger Magnus Eriksson där, att han gör liksom sin toppsäsong i karriären, att han liksom krönar den med sin bästa säsong och får liksom till allting. Härligt. Du Oskar, det vore kul om du kunde gästa oss på plats sen när du är hemma och prata lite svensk fotboll och det som rör på sig och så vidare. Och sen tar jag gärna en returmöte, kanske inte med apelsin, men på pubben framöver. Och tack för att du stångar din panna blodig där mot Hammarby, och för alla supportrar och journalisters skull. Ja, verkligen. Tack. Så stor insats är det trots allt. Det är ganska bra att vara
ganska bra på Sydkusten. Jag är lite orolig. Jag har ju ett ställe nere, en liten lägenhet nere i Marbella. Fick han det sagt också? Ja, men är det verkligen Patagonia? Dags? Är det så kallt på morgnarna? Han har aircondition inne, inomhus. Ja, exakt. Det var lite kyligt nu när jag steg upp. Klockan okay. 7 för att vara med i... Hur tidigt börjar ni egentligen? Vi börjar 7. En annan går upp 05.50 så sluta gnäll. Mm. Det är tufft att vara ute på resa, vet ni. Man måste gå upp på morgonen. Ja, det är för jävligt. Härligt. Ha en fantastisk dag, Oskar Månsson. Vilken trevlig kille. Ja, han är svintrevlig. Ja, jag måste bara läsa honom. Det får bli 39 spänn nu. Ingen mer om fotboll i Stockholm. Ja, lätt. Hur kan det ta dig en timme att komma hit på morgonen när du bor runt här? Du älskar att du klagde. Jag vågade inte. du ljög ju. Nej. Jag ljög. Jo, du går upp 06.45 gissar jag. Nej. Var bor du i Bålsta? Nej. Jag bor i City. City, vad är det City? Här runt hörnet. Ja, men du har lång startsträcka. Ja, verkligen. Ja. Jag gillar ju inte månader, så att det tar väldigt lång tid innan jag faktiskt... Alltså, jag blir lika förvånad varje gång klockan ringer. Mm. Och tänker, det här är inte sant. Jag har ju jobbat månader säkert 17 år på radio. Ja. Ja, då gick man upp ännu lite tidigare. Men jag måste säga att med min erfarenhet av hela tycker jag att du gör månaderna väldigt bra utifrån... Du säger att du inte gillar månader. Det gäller även Per förstås, men det jag tycker att du sköter det riktigt bra för oss. Jag fick ju frågan om den här morgonstudion på SVT. Mm. Och jag var ju superpepp tills de nämnde 0300. Men det är ju konstigt. Men vad trodde du? Nej, men jag trodde man kunde glida in lite senare. När man ville. Alltså att man jobbade... Vad är morgon för dig? Nej, liksom. Du är inte Steffo. Nej, men jag menar så att jag hade inte haft något problem att om man körde på till 0200. Ja. Och sen så gick man och la sig några timmar. Och sen gick man upp lite senare. Mm. Eller jag tänkte inte alls. Nej. Jag bara insåg att det där kommer jag aldrig fixa. Mm. Allt. Mm. Ska vi säga en maktfaktor lite grann inom svensk fotboll. In disguise. Det är så att igår bjöd valberedningen in de röstberättigade för en utfrågning av de tre huvudkandidaterna till Svenska fotbollförbundets ordförandepost. Med oss på telefon har vi alltså valberedningens ordförande. Yeah. Det är ju en tung position inom svensk fotboll, måste man ändå säga. Ingmar Alm, som ska reda ut några frågetecken för oss. Välkommen till Fotbollsmorgon, Ingmar. Hur är läget med dig? Ja, tack så mycket. Det är rätt så bra det. Det är väl klart att rösten är väl inte klockren på morgnarna. Nej. Därav att man måste gå upp en timme innan ungefär man börjar här för att få igång rösten. Så att, det kanske inte är så mycket det, hörde, utan det är nog mer det att man har inte hunnit prata med någon. För man är ganska själv när man är uppe på morgonen så här. Ja, okej, jag förstår. Men jag tycker ändå att din röst är både stark och bärande och tydlig. Så att du har gjort ett bra jobb. Tackar då, tackar. En fråga till dig, Ingmar. Hur ser ditt arbete ut i den här nomineringsprocessen? Hur har det gått till? Ja, det har varit en ganska lång process för att vi började redan, man kan säga, att presentera en kravprofil. Ja, det var nog kanske i maj-juni och sen vi tog upp på en ordförandekonferens som vi hade i Chester i England då, under fotbolls-EM för damerna. Mm. Igår så bjöd ni in de tre eller de röstberättigade till utfrågning av de tre kandidaterna. Kan du berätta först vilka de röstberättigade är? Ja, de röstberättigade det är de elitföreningarna i de två högsta serierna på dam- och herrsidan. Och sen är det då de 24 distriktsförbunden. Och vi har ju jobbat på här lite grann med att intervjua de som har varit nominerade. En person sticker faktiskt ut och det är Fredrik Reinfeldt som har vägrat svara på frågor
till någon annan än just de som är röstberättigade. Där har jag drivit tesen att fotbollsrörelsen är ju någonting annat, där vi kan ringa Carl-Erik Nilsson, vi kan ringa dig, vi har kunnat få kontakt med alla de som har ställt upp som ordförandekandidater och även inom SEF går att ringa upp folk. Vad säger de att han har konsekvent vägrat svara på frågor runt sin ordförandekandidatur? Ja, vi säger ju så här från valberedningen att vi lägger oss inte i hur våra kandidater liksom möter media. Och de här kandidaterna har inte vi tagit fram, utan de här kandidaterna har ju de nominerats av de röstberättigade. Mm. Vi hade ju 8 från början då, som ni kanske känner till. Ja. Absolut, men nu har ju ni plockat fram Fredrik bland annat på slutet. Tycker du att det rimmar med idealen som fotbollsrörelsen har att inte vara tillgänglig för media? Ja, i den här sitsen så tycker jag att han har gjort sådana förklaringar för oss i valberedningen, så vi accepterar det. Och jag tror att han i och med det här framtiden efter det här mötet, så tror jag det kan bli lite annorlunda. Vad var det för förklaringar han hade till er då, som han inte har gett till någon annan? Ja, men så här är det ju då, att allt valberedningsarbete, och då, vi har ju pratat med alla de här 8 och vi har ju haft konversation och så, det sker ju i förtroende. Och för att vi ska ha ryggen fri, och framförallt att vi visar respekt för alla, och de ska tycka att vi också har respekt, att de ska ha respekt för oss, så släpper ju inte vi det vi säger i de här mötena. Ja, det har jag full respekt för, men det är också en verksamhet som ni, där du plockar fram en ordförande som bygger på väldigt, väldigt många ideella krafter, och kanske att man bör få reda på vad som sägs runt den som eventuellt blir ordförande för den här rörelsen. Ja, men nu fick ju då de röstberättigade, de som representerar alla 3000 föreningarna i Sverige, igår en bra föredragning, och de fick ställa frågor till alla de här 3. Och det tycker jag, då har vi ju nått de som vi har ett uppdrag av rörelsen att ta fram kandidater eller de som vi, och nu har vi gjort det, och nu har ju bollen gått tillbaka till de röstberättigade. Nu får ju de bedöma det här också. De kan ju bedöma det som du pratar om också, som en grej. Sen ska ju vi lyssna av rörelsen. Det förstår jag. Ska vi föreslå en. Kunde vem som helst gå på det här mötet där ni satt och frågade ut dem och lyssna? Media välkommen in dit? Det var ett arbetsmöte. Det var alltså de röstberättigade som var inbjudna. Mm. Jag tycker ändå Ingmar har en liten poäng i det här. Det låter ju inte helt stängt ändå. Någonstans måste man ha lite arbetsro också och kunna ta fram någon. Tycker du det då? Nej, jag tycker att om man kandiderar kring att bli... Nu pratar Ingmar om att det sitter representanter för de elitklubbarna och sen så är det distrikten. Vi vet inte, jag vet att Brommapojkarna som förening har nominerat Reinfeldt Fredrik, till exempel. Men jag vet inte vad Fredrik Reinfeldt har för visioner. Nej. Vad han har för idéer kring svensk fotboll. Vad han ser skulle kunna förändra eller hur den bör förändras. Det är inte 3000 personer som har fått den informationen, utan det är några få som har fått det. I och med att Fredrik har inte sagt ett ljud till någon. Men däremot har jag ganska bra koll på vad Lars Christer vill. Mm. Eller vad Jens T. Andersson vill. Eller Caroline Waldheim som var här innan. Och då kan jag förhålla mig till det. Och tycka att det här är bra eller dåligt. Och sen i den sin tur sätta press på mina, de som representerar mig. Alltså de som företräder mig upp dit, alltså i de föreningar jag är medlem i. Mm. Men runt Fredrik har jag ingen aning. Mm. Jag har ingen aning vad jag ska säga bu eller bä till de som faktiskt ska representera mig i de här mötena. Uh-huh. Och där tycker jag det skaber. Men nu är det ju så här också, att nu har ju de som ska besluta om det här, de har fått en fantastisk information av alla de här 3 igår. Och det är de som ska... Media ska ju inte besluta om det här. För att det här ska ju de själva ta ett initiativ till. Nu kan ju de gå vidare med var de här personerna.
Jo, det förstår jag, Ingmar, men jag är inte bara journalist, jag är pappa och medlem i klubbar också, i fotbollsföreningar. Mm. Och jag har faktiskt ingen aning om vad han tycker och tänker. Den har liksom inte sipprat ner till mig som medlem i en fotbollsförening. Jag har noll koll, men jag har ganska bra koll på de andra. Det är det kanske som skaver i det hela. Vet du vad du ska göra då? Då ska du naturligt vända dig till, är det Stockholms fotbollsförbund som dina barn spelar i? Ja, både fotbollen. Barn och jag, så det är ju, jag vet. Och det är uppbyggt så här att på Stockholms fotbollsförbunds årsmöte till exempel, då väljer ju ni era representanter som ska föra eran talan. Och om ni tycker att de då inte gör det rätt, alltså inte informerar om er om vad de jobbar, då har ju ni möjlighet att på det årsmötet sen yttra er om det och liksom kanske då byta ut folk som ni får sådana saker. Så att det är uppbyggt så att de här som sitter och är röstberättigade igår, de ska ju ha klart för sig när de får den här informationen att de representerar ju en större skara under sig. Mm. Som de bör ha lite känsla av. Ja, absolut. Och det borde också den som eventuellt blir ordförande förstå, att man representerar en hel fotbollsrörelse och därav kanske vara tillgänglig för media för att svara på frågor vad han eller hon har för tankar kring sitt ordförandeskap. Det är ju, tycker jag, väldigt märkligt att man inte gör det. Men låt oss inte fastna där, utan låt oss hur kommer det sig att ni landade just i de här tre utav de åtta som från början var nominerade? Bland annat Jens Andersson, som jag vet att många inom fotbollen hade velat få in på grund av hans erfarenhet från fotbollen. Caroline Waldheim, som har fått väldigt mycket beröm för hennes jobb runt i fotbollförbundet, men även hennes kompetens i övrigt. Vad är det som gör att inte de, tycker ni, i valberedningen håller måttet för att bli ordförande för fotbollförbundet? Ja, vi har ju alltså... Vi har ju... Sammantaget har vi alltså granskat varje nominerad. Och då har vi då... Vi har följt den här framtagna kravprofilen som inga hemliga papper, den ligger på vår hemsida. Vi har ju alltså gått på intryck av reflektioner vid intervjuerna. Vi har ju träffat alla de här personerna. Mm. Och sen har vi också då vägt in vilka egenskaper som erfordras. Erfarenheter av ordförandeskap och styrelsearbeten. Det har ju varit en viktig sak. Och så har vi också kontrollerat de nominerade utifrån bakgrund och CV då. Intern kontroll så att säga. Mm. Och sen har alla kandidater genomgått en valbarhetskontroll som beslutades om på förbundsmöte 2022. Mm. Mona Sahlin hade vi som gäst här, och hon tyckte att det till exempel var olämpligt att en före detta toppolitiker skulle bli ordförande inom fotbollförbundet, därför att politiken och fotbollen inte ska beblandas på det sättet. Hade ni några sådana tankar kring Reinfeldt? Nej, vi svarar inte på dem, för vi bryr oss inte om politiken så. Vi vill ha en kraftfull och bra ledare för svensk fotboll, och därför har vi fastnat vid de här tre. Hur har i den här processen, hur viktigt har det varit enligt valberedningen att en ordförande för Svenska fotbollsförbundet har fotbollserfarenhet, skulle du säga? Ja, visst finns det ju viss anknytning att man ska ha bra fotbollskunskap. Men å andra sidan så finns det fruktansvärt mycket fotbollskunniga i svensk fotboll. Och det här är ju att leda en stor folkrörelse och en stor organisation. Så det kanske inte är det allra viktigaste. För om man säger då med skarp fotbollskunskap, då kanske man inte har valt det som de här tre har gjort. Då kanske man skulle ha varit tränare på elitnivå också, de där som är så. Det här är, tycker jag, är två skilda saker. Att leda en organisation, det är lite annorlunda än bara kunna fotboll. Ingmar, jag undrar det här jobbet, är det en heltidssyssla, eller kan man syssla med någonting vid sidan av också, eller är det tvärtom att som fotbollsordförande, men är det en bisyssla? Hur ser ni på det? Jag har ingen aning om sånt här. Så här är det ju. Det här är alltså inte ett jobb. Det är ingen anställning. Det är ett förtroendeuppdrag.
och ett förtroendeuppdrag kan man ju kombinera med andra uppdrag. Men man får betalt, hoppas jag. Och det, man har ett arvode. Kan man få veta vad det ligger på? Ja, det står ju i handlingarna. Vi har alltså möjlighet att heltidsarvodera en ordförande. Och det har vi inte haft nu, för att Karl-Erik har ju haft bisyssla. Han har ju varit i UEFA. Och vi har ju varit vana med det. Lars-Åke hade tidigare, han var landshövding. Lennart Johansson var ju vd för ett stort börsbolag. Vi har alltid haft personer som lett svensk fotboll som har haft andra uppdrag kombinerat med ordförandeskapet. Mm. Vad härligt. Vi ska alldeles strax prata med Lars-Christer Olsson också, och jag tror att i nästa vecka eller senare i veckan så kommer Helene Barnekow hit också. Så att, vem vinner, tror ni då? Ni måste ju säga något om det. Nej, jag hoppas det. I och med att jag inte riktigt vet vad de som är kvar har för visioner och tankar kring svensk fotboll. Det har jag ingen aning om. Jag har inte fått de svaren än. Men det blir intressant att höra Lars-Christer vad han har att säga. Han har en jättefin meritlista och jobbar tillsammans med Lennart Johansson under många år i UEFA. Och Helene Barnekow har ju en karriär i privata näringsliv. Det ska bli intressant att höra vad hon har att säga. Och Fredrik kommer vi antagligen inte få reda på vad han har för tankar överhuvudtaget. Mm. För han ställer inte upp för media. Du verkar lite mer avbokt inställd till herr Reinfeldt. Känns bara, det bara, bara för den anledningen. Ja, det är det som grejen. Därför att det är så kul. För Ingmar nämner Lennart Johansson, Lars-Åke Lagrell och de som har varit innan. Och även Karl-Erik Nilsson. Och de har kunnat ringa. Ja, de och de svara. Mm. Och du vet, de berättar om det jobbiga frågor de ställde upp och fattade. Men det kanske ändå blir, Reinfeldt kanske blir sån. Det har jag svårt att tänka. Ja. Tänka mig. Men, ja, men det är min känsla. Lite bakgrund var väl så här att jag var ju med lite på ett hörn vid förra tillsättningen. Nu är det var 11 år sedan. Och jag tror inte att de två, tre kandidaterna som var då var med i media fullt ut hela tiden. Men de kanske blir det efteråt. Det är ju en sak när man har uppdraget att gå ut i media och vara ett anträffbar mot för att vara det före innan man har fått det. Ja, jag skulle vilja säga att det är väl bra att media intresserar sig för de här frågorna, och att det, inklusive mig själv, så var det ett svaghetstecken att vi inte engagerar oss tillräckligt mycket vid förra ordförandevalet. Det är en jätteviktig post. Det är ett stort förtroende man har, och det är en väldigt viktig rörelse. Så att det är ju egentligen bara Olof Lund som har under alla år liksom verkligen grottat i ordförandeskapet. Och jag tycker det är jättebra att fler engagerar sig och att fler får insyn i processen och vad de som kandiderar har för tankar. Så att jag ser väl bara som bra att media är på dem och vill intervjua dem som har för avsikt att bli ordförande för Svenska Fotbollförbundet. Ja, vi har inte emot det heller vi, utan det är bara det att det får ju varje kandidat avgöra själv. Och det har ju varit väldigt varierande av de här 8 fram till idag också, hur de har agerat mot media och varit med. Mm. Sju har ställt upp och en har inte gjort det. Men du, så kan det vara. Men du, Ingmar, är det här, rullar valberedningen på till nästa eller byts ni ut, eller hur fungerar det? Valberedningen har alltid bara ett år i taget. All right, så du kör den här och sen så blir det nästa gång. Sen är vi väljs varje förbundsmöte. Och sen finns det ju en valnämnd som föreslår valberedning. Så att vi har ju två led där. Och det kan man väl säga direkt att det är en utveckling som har skett från det jag började här. För från början så var det så att förbundsstyrelsen föreslog ordförande i valberedningen. Och det var ju alldeles uppåt väggarna om man tittar i hur det ska fungera i en demokrati. Mm. Och så att det ändras ju då. Så att nu är det ju, och som man säger så här, jag är den första icke-frälste som är ordförande i valberedningen någonsin. Alltså den första som aldrig har suttit i förbundsstyrelsen. Hatten av för det. Bra, Ingmar. Ja.
Tusen tack så att jag menar, vi utvecklas ju precis som ni gör, för du sa ju att du tyckte att det var tråkigt att inte ni var med i de tidigare ordförandebytena från medial sida. Mm. Men media, så sent som för 11 år sedan, media var helt annorlunda. Och framförallt 1990 när Lars Åker blev, då var ju media liksom, det var ju bara en liten pytte där nere då. Alltså det har ju utvecklats så där. Och då vill jag påpeka att fotbollen utvecklas ju också, så att så är det. Och det har vi haft med faktiskt i det här, i våra tänk. Va? Mm. Oj, där försvann Ingmar. Tack så hemskt mycket Ingmar. Ska alldeles strax, bara en kort tanke. Men jag tycker det här med att referera till den representativa demokratin, det är det vi har i Sverige. Mm. Och mera kolla nu hur partiledare väljs på exakt samma sätt, men där alla utfrågningar är helt publika. Mm. Det är klart att valberedningen har sin egna relation till kandidaterna, men alla utfrågningar sker öppet för att också de som sen representerar dig som medlem i Centerpartiet eller vad det är, att du som medlem ska veta vad representanten, om den har gjort sitt jobb. Exakt. Att man kan inte skylla bort på representativ demokrati, för den behöver vara öppen för att den ska fungera. Ja, och där finns det ju till mer kritik mot hur Socialdemokraterna under rätt många år tog fram deras ordförande. Och till och med de blev ju lite mer öppna till slut i sin process. Centern har ju varit jätteöppna runt det hela och så vidare. Exakt. Efter kritik. Men fotbollen står fast i att det ska vara stängda dörrar, ingen insyn där. Och bara, men hur jävla lätt är det för någon att ringa upp till ordförande i Stockholm fotbollförbund och vilja liksom, hur har du ställt frågorna och så vidare. Så det blir ju... Jag tror att det tar lite tid. Jag tror att det är tid som behövs för att det här ska ända sig lite och att det kommer in kanske några lite yngre för det skulle jag säga, det har ju svensk fotboll ett ganska stort problem. Men senast var ett stort val i Sverige med svensk elitfotboll här om året. Mm. Då valde ju årsmötet inte valberedningens förslag. Förmodligen på grund av att man har inte riktigt liksom, örat mot marken. Nej, och sen blev det kontroversiella runt det och som egentligen inte borde bli. Exakt. All right, vi måste gå vidare nu. Jag håller på att gå in i väggen av alla gäster idag. Ja, men det är kul, eller hur? Jag vet inte, jag ska ta mig ur det. Nej. Men det är kul, eller hur? Jag älskar fotbollsmål. Ja. All right, den 28 december blev det klart att Kalmar FF hade hittat sin efterträdare till Henrik Rydström som lämnade klubben och gick till MFF. Valet blev ett för många i Sverige ganska okänt namn. Henrik Jensen som senast kommer från roll som assisterande tränare i Mittjylland. Ja, mitt på Jylland ligger det. Mitt på Jylland. Han har tidigare varit tränare i Sverige, men då som U17-tränare i IFK Norrköping mellan 16 och 17. Och så tränare för Linköpings FF april 2022 till juli 2022. Men sedan 2018 har han varit i Mittjylland som både U17, U19 och senaste säsongen då som assisterande tränare. Och hans erfarenhet som seniortränare är ganska snål med 3 månader i Linköpings FF och 5 matcher som interimtränare i Midtjylland. Men sin första stora gig då blir i fina, härliga Kalmar och Kalmar FF. Att landa in sitt första jobb där ordentliga måste ju vara en ynnest. Så jag säger ju ett stort grattis Henrik i efterskott till ett av de finaste jobben man kan få i Sverige, att förvalta Kalmar FF. Hur känns det? Det känns otroligt bra. Jag är jätteglad på att vara på plats och jag ser fram till kommande säsongen. Tack så mycket. Vad är dina intryck av först staden Kalmar? Det är ju en fantastisk start. Jag har pratat med många människor och berättat hur fantastisk den start är. Jag tror många säger till mig att man blir lite hemmablind när man bor i staden i många år. För den är ju otroligt fin när man går runt. Och inte bara staden, men också de människor som jag träffar hver dag. Otroligt positiva. Och, ja, det har bara varit, det har varit härligt att lära känna staden och människorna. Väntar du tills det blir lite vår och lite värme också, och så närheten ut till Öland och Ölandsbron och allting? Ja, jag har hört det. Och det ska också vara en del turister, så där kommer liv i stan. Så det ser vi fram till. Hur bra koll hade du på KFF innan du tog över klubben?
Jag har full Kalmar. Känner också någon i föreningen förut. Så jag har haft lite koll matcher från Allsvenskan. Jag har fullt Allsvenskan sedan jag var i Sverige senast. Jag tycker det är en bra serie och ja, stor intresse kring det och så vidare. Jag tycker man kan hitta inspiration också som tränare vid att kolla Allsvenskan. Så jag har fullt med de senaste åren. Så det är ja, sådan på sidan tycker jag att jag har fullt ganska bra med. Mm. Alltså Henrik Rydström lyckades ju med någonting där och att de fick ju resultat som kanske ingen riktigt räknade med när han tog över givet vad klubben var där och då. Hur känns det liksom att kliva på, för jag kan tänka så att det är lättare om det är någon som har bombat uppdraget innan och sen så tar över, för då är det ganska lätt att det blir ja, ändra på vissa saker så får man lite bättre resultat. Hur känns det att ta över efter en sån framgångsperiod då, så under Rydström? Känner du pressen att liksom resultaten måste bli bättre än vad han hade? Eller vad har klubben sagt? Nej, alltså, man kan ju säga, det är ju det naturliga att tänka på det sättet du gör. Alltså, det är lättare att komma in i en situation var kanske man ska förändra en massa ting. Men jag ser det nu positivt. Jag ser att vi kan utveckla klubben, spelet till att bli ännu bättre. Det är i alla fall det är därför jag är här och det är min ambition. Förutsättningarna i Kalmar är ju inte som de är i någon av de stora klubbarna i Sverige. Och de förutsättningarna, de känner ledningen, de känner oss som jobbar varje dag. Så det är inte sådan att vi tror att vi ska vinna SM-guld nästa säsong. Det är inte på det sättet. Alltså, förväntningarna är att vi ska utveckla vårt spel, vi ska utveckla unga spelare, vi ska spela ett attraktivt fotboll. Och så vill vi naturligtvis vinna så mange fotbollsmatcher som möjligt. Men vi vet också att förutsättningarna i 8-9 av de andra klubbar är kanske lite högre än de är i Kalmar. Mm. Men därför ska vi fortfarande konkurrera och göra det så bra vi bara kan. Och det tror jag på, att vi kan, om vi utvecklar vårt spilsätt, som jag ser, utvecklar hela klubben i en bra retning. Så jag är säker på, att vi också kan utmana klubber, som kanske har lite bättre förutsättningar än oss. Men jag tror, att vi ska bli nummer 1, 2, 3, 4, alltså det är inte det som är målet. Vi ska spela en attraktiv fotboll. Det har utvecklat våra egna spelare. Det är det som är målet för klubben. Och det här spelsättet som Kalmar har haft de senaste åren, visst är det också ganska likt det som ni hade i Midtjylland också? Ja, det är helt säkert ting i det spelsättet som känns igen. Och så är det framförallt också det spelsättet som jag står för. Och som jag tror jag kan ta klubben vidare i. Så, och det är också en av grunden till att jag är här, att jag ser sättet som man spelar fotboll på i Kalmar mycket likt mitt eget sätt. Så, och vilket sätt är det om du vill berätta lite mer i detalj? Ja, men det är ju att man är possessing riktigt. Vi ska fortfarande ha bollen mer än motståndaren. Att vi är aggressiva i vårt försvarsspel. Att vi vågar försvara högt i planen. Så långt bort fra eget mål som bara möjligt. At vi er fleksible taktisk, at vi kan spille ulike formationer og systemer. Det er noget, det er, som jeg står for som træner, og som Kalmar også gerne vil fremadrettet. Og så skal vi naturligvis udvikle på vores spilsæt. Vi skal være endnu mere målsøgende, når vi kommer ind i mellemrummet på modstanderen, hvilket vi er bra på at tage os ind og få kontrol på modstanders frontalver. Hvor kan vi der i front via nogle koordinerede mønstre komme til bror målgrænge og bror lægen. Det er noget, det vi har jobbet med her på træningslæggerne også, samtidig med naturligvis også vores forsvarsspil. Många i Sverige har ju pratat väldigt mycket om Midtjylland och ert sätt att bedriva, eller sätt att bedriva fotbollsverksamheten. Vad ifrån Midtjylland kan du ta med dig till svensk fotboll och Kalmar FF? Förutom då just hur ni ska spela fotbollen, finns det någonting i hur ni värvar? För det har vi ju liksom många blickat ner mot och sagt att ja, titta hur duktiga de är på värvningar till exempel. Ja. För det första tror jag det är viktigt att man inte jämför Midtjylland med Kalmar. Det är två olika klubbar. De har olika förutsättningar. Men naturligtvis är det erfarenheter från Midtjylland som jag kan ta med och bidra med i den här föreningen. Midtjylland är ju en modern klubb som är utvecklad på, den är bara 20 år gammal. Og man har taget nogle utrolige stik, utroligt snabbt, via at være kanskje lidt smartere end de andre på ulike sæt.
och du pratar själv om värvningar, användelse av datastatistik som den var först med i Danmark. Det är väl 10 år sedan den började med det. De andra klubbar, de skattade väl mer av Midtjylland på, det, på den tiden. Det tror jag inte man gör mer. Och data är ju en helt integrerad del av, av fotbollen idag. Så man har varit first mover. Det samma också med akademin. I Midtjylland var första akademi i Danmark, som var spelarna bodde på, på akademin och var 24 timmar i dygnet, hvor man kan utveckla dem. Afrikanske spelare, hela den connectionen till, till Nigeria. Så man har på olika sätt varit first mover hela tiden och pushat limit på det man kunde. Och framförallt våga och drömma också, att man kunde komma upp på den nivån. Och där är man, fortfarande. Ja, någon av dem försöker vi naturligtvis att bidra också med den erfarenheten in i Kalmar, men jag är också mycket medveten om att det är två olika klubbar, två olika förutsättningar. Så man, man ska ta det i det tempo som, ja, som, vi, som man klarar av. Finns det någon spelare som har överraskat på dig i Kalmar där du kände att den där hade jag inte riktigt koll på, men jäklar vad bra han är? Ja, jag tycker framförallt att någon av våra unga spelare som jag naturligtvis inte har sett mycket, som jag tycker har sett fina ut här de första veckorna. Jag har bara varit här i 2,5 veckor, det är väl 3 veckor snart. Så det är inte sådant att det är över en lång period, men jag tycker någon av våra unga spelare, Ronny Jonsson, bland annat tycker jag har sett riktigt fina ut på träning. Någon av dem vi har haft med för U19-laget också har sett riktigt, riktigt fina ut. Jag tycker på talentutbildningsdelen, der er nogle rigtig interessante spillere i Kalmar, man gør et rigtig fint job, og det tycker man har set med de spillere, som har været med i vores A-lagstræning. Ja. Skal ni åka på noget træningsläger? De er på træningsläger. Ja, det er det, de er. Ja, men släpper ni in journalister? Ja. Släpper ni in journalister? Hammarby gör ju inte det. Alltså får folk titta på era träningar under träningslägret? Ja, det gör de. Der er en journalist her fra Barometeren, som er med, han følger alle træningerne. Så der er transparens på vores lok, så der er ingen hemmeligheder på det sättet. Det hade varit kul att bara porta Barometern. Ja, och det är ju Mattias Lyr som är där nere. Det hade blivit ett jävla liv om han hade blivit portad. Ingen livepodd i det här för säsongen. Nej. Då hade han ju rivit upp Ölandsbron. Ja, alltså. Nej, men det är väl härligt. Du, Rasmus Elm, har du behållit honom i runt laget? Ja, Rasmus han har bidragit otroligt mycket här i de första veckorna. Det var sådan, at Jens Karlsson, som er ny assisterende, som er kommet ind, der gik et par vekker før, han kunne blive slæbt af Bodø Glimt. Så Rasmus han har virkelig hjulpet mye her til at bøje med. Og så er det meningen, han fortfarande skal være kring lukket, men også være individuel træner på akademien. Så han kommer at veksle mellem lukkerne. Men ja, fantastisk menneske, og ja, han har virkelig været bra her i den første periode. Finns det någonting i den danska fotbollsträningen, träningskulturen som du känner att det här skulle jag vilja liksom ta med mig in till Sverige som vi kanske ligger efter? Men jag tror också jag sagt det förr, jag tycker passningsspelet i Sverige är kanske något av det bästa i Norden. Jag tycker det är många bra passningslag i allsvenskan, men jag tycker tempot och intensiteten är högre i Danmark. Jag tycker spillet mot bollen är mer intensivt. Spillet med bollen också. Alltså fotbollaktionerna går snabbare. Der er lite mer tempo i fötterna. Och det hoppas jag naturligtvis också att jag kan mer utveckla i Kalmar. Och få den intensitet in i kroppen och i spillet som jag är van med i danska ligan. Hur ser det ut med konstgräset i Danmark kontra i Sverige? Der er 2 klubber i Superligaen, som er kunstgræs. Det er FC Nordsjælland og Silkeborg. Mm. Det er jo lidt lettere at have et bra bastinspel på kunstgræs, er det ikke så? Jo, men fotbollen blir annorlunda också. Vi måste ju bort med konstgräset. Du får ju fråga om det ska vara så, tycker du? Jag vågar inte fråga. Okej, då ställer vi frågan då. Tycker du att det är för mycket konstgräs i Allsvenskan? Nej, altså det ved jeg ikke, om jeg skal hjem mig til ekspert på. Jeg gælder en bra kunstgræsplan, om græsplanerne endda er til rigtig bra, så vil jeg hellere spille på kunstgræs. Men skulle man aldrig bare have bra hybridplaner, som vi
som vi har i Kalmar, jo. Der har vi en bra hybridplan. Så foretrækker jeg 100% det. Men om alternativet er en dårlig græsplan, så spiller jeg heller på kunstgræs, så det har jeg ingen problemer med. Men jeg tror, der øver tit nogle gange i fremtiden, så kommer det blive mere og mere i det holdet, at man spiller på hybridplaner. Tack för frågan då. Ja, men du Henrik, nu till den absolut viktigaste frågan hela morgonen och kanske sen du kom till Sverige. Hur är din relation till kroppkakor? Kroppkakor? Ja. Jag vet faktiskt inte vad det är. Är det dansk wienerbröd eller? Nej. Alltså, det är en konstig potatisgrej med och fläsk i. Ja, precis. Det måste du käka. Det är alltså, okay. Det är ju en specialitet nere mot Småland och Öland till. Och om du bara åker över bron till Öland och Färjestaden där, så har du kanske de bästa kroppkakorna i Sverige som ligger där. Och det käkar man med fördel med, du skär ett snitt i den här potatisbollen och där inne ligger lite fläsk och så har du lite smör, grädde. Skirat smör. Nej. Det ska vara inte enligt den öländska slash. Förlåt, jag visste inte att du var från Byxelkrok. Då är det alltså vanligt smör som du lägger ner, så smälter lite grann. På med grädde och lingonsylt. Och jag kan tipsa, salta ganska mycket så blir det en ganska bra bomb där. Ja, exakt. Och gör det, ta med hela lagret så gör det här innan en träning. Ja, så ska du se. Ja. Jag ska, nästa gång jag är med i programmet här så har jag testat det. Så ska du märkte att han var på väg att beställa flyg hem till Midtjylland igen. Fråga Johan Israelsson, för jag har sett att Johan Israelsson är med dig där nere på träningsläget. Ja, fråga honom om kroppkakor. Ja, fråga honom om kroppkakor. Ja, det är svingott. Det måste du testa. Ja, det måste jag testa. Ja, men vad härligt att ha det här. Och lycka till i år. Jag måste ju säga, det är ju mitt liksom sommarlag. Jag går och kollar på Kalmar på sommaren. Jag är ju där nere och brukar gå och titta på träningar och sådär. Så att det här är ju stort att vi har fått en ny tränare. Vad kul för ditt andra lag. Ja, så du kan gå och kolla på träningarna. Ja, det kan man göra. Antingen på Gasten och ibland så kan man vara inne på Guldfågel faktiskt kolla. Så att jag tycker han verkar lite yngre också än Nanne. Ja, men framförallt i Nanne, där var det också öppet. Så det var inga konstigheter. Skönt. Det här programmet är öppenhetens program. Jag ska säga så här, du har kommit till en mycket, mycket fin klubb. Och det känner man. Förvalta det här på bästa sätt nu. Härliga Kalmar FF. Jag ska göra mitt bästa. Härligt. Absolut. Lycka till och ha det gott. Tack så mycket. Hej. Nu förstod jag också varför han har ju Kalmars träningsoverall på sig. Ja. Jag trodde han satt hemma, men det I var Danmark. Han inte. Nej, precis. Du tänkte att han satt i danska. Nej. Jag menar väl, jag trodde han gjorde som en homage till klubben, att han visar att han är en ny tränare. Så, men nu var det sett att han var på träningsläger, då kanske inte så konstigt att det första man drar på sig är en träningsoverall. Var de någonstans? Vet man det? Ja. Vi har inte i huvudet nu. Nej, för att de kan inte ha varit i Spanien, för där vet jag. Jag är jo, ju de Marbella. Är de verkligen det? Pinatar. Pinatar. Var ligger det? Pinatar. Det ligger i sydöstra Spanien. Men så det är väl det mot... Solen har inte gått upp än där. Vad sa du att? Jo. Nej. I Marbella går den upp 9.04 tror jag just nu. Han kanske satt på kontoret. Ja. Ja, något var det. Tänk på. Ja. Vi sa ju tidigare att vi har velat prata med huvudkandidaterna till att bli ordförande för Svenska Fotbollförbundet. Och de ställer ju upp en efter en. Mm. Och nu ska vi säga en av Sveriges mest erfarna fotbollsarbetare. Solen går upp 8.26 i Marbella. Vi reder ut det sen. Ja. En av Sveriges mest erfarna fotbollsledare får vi ändå säga. Han har varit involverad i fotbollsvärlden över 30 år. Och alltså uppdragslistan är ju helt enorm. Generalsekreterare för Svenska Fotbollsförbundet, ordförande i Svensk Elitfotboll. Men framför allt får man ändå säga, var ju Lennart Johanssons liksom andre man. Alltså den som... Du får svara på det här sen, Lars-Christer. Men var du generalsekreterare för UEFA? Visst var du det? Alltså den som rattade UEFA, högsta tjänsteman. Så att det här är ju en tungviktare. Det är ju... det finns så mycket man vill ha reda på runt UEFA och allting. Ja, och dessutom är det här David Fjälls första man. För det hörs, det lyser igenom så hårt. Jag har ingen överhuvudtaget när det gäller det. För jag vet inte. Nej. Men jag vet att Lars-Christer har en erfarenhetsbank. Mm. Och från både nationellt och internationellt som är imponerande. Men först bara, Lars-Christer, god morgon. Hur mår du?
God morgon, jo jag mår bra. Det är trevligt att höra på Kalmar historia också. Ja. Jag förstår inte varför han inte kontrade med Easterband naturligtvis. Men, Nej, och jag förstår inte varför han inte blev bjuden på kroppkaka. Får jag då säga Vaggeryds Easterband, Lars? Det är de bästa. De är nämligen inte som de skånska. De är ju rökt. De är inte rökta. De har en annan grej om man ska skära upp dem. Vaggeryds Easterband. Finns inget som klår. Nej, jag ska testa det. Är det Easterband som är din go-to-rätt när du ska laga middag hemma? Nej, jag föredrar Easterband framför kroppkakor. Det får jag erkänna. Men, jag med. Nej, det finns nog lite annat på menyn också. Ja, det är nästan den största skandalen att man ratar kroppkakor. Det är så fina grejer. Du, var generalsekreterare motsvarande du var under UEFA när Lennart var ordförande? Ja, det var vd heter det till och med. Därför att man har gjort en organisationsförändring i UEFA som bland annat Lennart låg bakom. Som ändrade om organisationen så att man hade lite andra funktioner än man hade en traditionell idrottsorganisation. Vad tänker du kring den stormen som varit runt Infantino och allting skulle bli så mycket bättre efter Sepp Blatter, men det har ju liksom gått i samma riktning är ju känslan utifrån. Hur tycker du svensk fotboll har hanterat Infantino? Ja, för det första tycker jag man kan säga att Infantino låter ju mer och mer som Blatter. Ja. Känner ju igen sättet att uttrycka sig. Däremot så har jag åtminstone en förhoppning och tror också att han inte är liksom korrumperad på samma sätt som Blatter. Så jag tror att han hanterar de här frågorna lite annorlunda. Annars är ju vokabulären Blatters. Och det är inte så lovande faktiskt. Men vad ska vi säga? Det är ju inte jättemånga erkända demokratier som ens är medlemmar i FN. Så man får väl säga att den åtminstone västeuropeiska eller nordeuropeiska modellen är ju inte så vanlig om man går ut i länder i övriga världen. Och det speglas ju i fotbollsorganisationerna naturligtvis. Måste man vara halvkorrupt för att lyckas och ta över FIFA? Jag tänker, Xau Havelange var ju inte Guds bästa barn. Sepp Blatter har ju sina bagage med sig efter han var där och nu Infantino. Nej, jag är helt övertygad om att man inte alls behöver vara korrupt. Men då måste man ha, alltså, då måste man ju ha ett stöd för det naturligtvis. Och hade inte Lennart förlorat i presidentkampen mot Blatter 98, då hade FIFA sett annorlunda ut. Så man kan definitivt ändra det, men man måste ju ha med sig en majoritet för att kunna genomföra de här förändringarna som är nödvändiga. De kommer på sikt. Och de kunde ha varit på plats redan. Tyvärr funkar det inte så. Om du blir ordförande för Svenska fotbollförbundet, vad är de viktigaste frågorna du känner svensk fotboll måste ta tag i? Ja, det är anledningen till att jag har sagt okej till att bli nominerad är ju framförallt att jag ser tecken i svensk fotboll nu till, jag ska säga, bråk eller att man har osämja i den svenska fotbollen. Så den högsta prioriteringen är liksom att få samarbetet på plats igen mellan de olika delarna. Och då tänker jag liksom på de organisationer som företräder eliten i förhållande till distrikten som mer företräder bredden. Det måste man fixa. Och vi måste kunna ta beslut snabbare än vad vi har gjort de senaste åren. Men jag tycker att vi har alla byggstenarna finns på plats, men vi måste organisera om dem lite. Mm. Och du har varit med i svensk fotboll väldigt länge, på topppositioner väldigt länge. Vad skulle du då säga, vad skulle bli annorlunda om du kommer in nu? Eftersom du ändå har varit liksom med i toppen av svensk fotboll väldigt länge. Ja, alltså jag var ju borta under en lång period från svensk fotboll. När jag kom tillbaka så blev ju mitt huvudfokus svensk elitfotboll naturligtvis eftersom jag blev ordförande där. Och jag tycker att vi har gjort en del saker i svensk elitfotboll som kan fungera för andra delar i fotbollsrörelsen också. Framförallt till exempel, alltså det skulle direkt kunna användas på damsidan som nu har möjlighet att expandera ordentligt tycker jag. Och
det här sättet att arbeta med de kommersiella intäkterna till exempel kan ju förbättras. Och det skapar ju resurser som sen kan användas i den ordinarie fotbollsverksamheten. Mm. För det... Jag tror det är mycket som kan göras tillsammans. Mm. För det du var inne på det med kommersiella intäkter där, nämnde också kring breddfotbollens satsningar. Det ligger ju en motion inför årsmötet om att fördela var en fjärdedel av de rättighetsintäkterna som Svensk Elitfotboll får ner i, vad ska man säga, ner i pyramiden så att säga. Vad tycker du om det, den motionen? Ja, och vi får börja med att reda ut motionen tror jag, för den är lite lurig därför att i motionen så står där inga detaljerade förslag om hur den här fördelningen ska liksom göras. Det sker i bilagor och i diskussioner runt den här motionen. Och om vi börjar med motionen så säger den att man efterlyser en annan ekonomisk fördelning av resurserna i svensk fotboll, men säger inte hur. Så det är en viktig skillnad. Så när man tar beslut på förbundsmötet nu angående motionen så är det ju det man tar ställning till och inte till bilagorna. Men bilagorna är ju besvärliga så tillvida att det pekar på en uppfattning att en del av klubbarna i Sverige är missnöjda med den ekonomiska situationen och vill att man ska fördela om från elitverksamheten, framförallt från SEFs verksamhet till andra delar i fotbollsplock. Som jag ser det är det liksom ett helt felaktigt angreppssätt. Vi istället är liksom att öka den gemensamma kakan och se till att verksamheten är organiserad så att ekonomi och sportslig framgång liksom fungerar ihop. Du, om man kollar på just kandidaturen då så är det ju du och så Fredrik Reinfeldt och Helene Barnekow som är kvar. Du med jättelång erfarenhet på de absolut högsta positionerna inom fotbollen. Vad ser du de andra har med sig som du kanske saknar och vad har du som du tycker de andra saknar för att vara den mest lämpade ordföranden? Ja, alltså jag tycker att vi är tre olika profiler och har liksom olika bagage med oss in i positionen. Så jag tror det är ju det som svensk fotboll nu ska ta ställning till. Kunskap, ställas liksom erfarenheten och kunskapen från fotbollsverksamheten till att jämföras med att ha haft en hög position i näringslivet eller varit en framstående politiker och dessutom statsminister. Så det är, man jämför lite olika saker och det är ju fotbollen som får avgöra det. Vad är det man är ute efter? Vad är det man tycker passar bäst i det läget som vi befinner oss nu? Men du kan ju fotbollen och har ju varit liksom inne i den. Vad känner du att de har som kanske fotbollen saknar? Ja, alltså nu får man vara lite självisk också så skulle man kunna svara inte mycket. Men därför att de har inte mycket erfarenhet från fotbollsverksamhet. Det är ju helt klart. Men däremot så har erfarenhet från ledarskap i andra organisationer. Det är väl den frågan som ställs i fotbollsrörelsen. Vad är det? Behöver vi en ny typ av ledarskap som bygger på andra principer än de som vi har tillämpat hittills? Så i vilken utsträckning skulle jag vara lämplig att ändra de formerna till exempel? Eller hur mycket är den politiska erfarenheten värd? Och vad betyder det att ha varit statsminister och kunna föra in i en organisation? Eller vad betyder det att verkställande direktör för några stora bolag. Vad är det för ledarskap vi vill ha in i fotbollen? Det är väl det som fotbollsrepresentanterna nu funderar på. Mona Sahlin drev ju tesen att det är olämpligt att en före detta statsminister kliver in i och blir ordförande för fotbollen därför att man ska ha vi ska skilja åt politiken och fotbollen. Vad tänker du kring det? Ja. Ja, det är liksom, jag kan tänka mig att det finns massor med individuella synpunkter på just olika kombinationer. Att fotboll och politik hör ihop rent verksamhetsmässigt, det kan man ju säga, det är ju liksom nonsens att påstå att fotboll inte har påverkat politiken och vice versa. Så på det sättet så kan jag väl inte säga några större problem med det. Och Mona Sahlin är ju mycket bättre än vad jag är på att värdera liksom politiken, alltså på vilket sätt politiken kan vara en fördel eller en nackdel in i idrottsrörelsen.
Så det är svårt för mig att kommentera faktiskt. En grej som jag frågat nästan alla som har dykt upp, det är ju det här med bredden och framförallt på ungdomssidan. Alltså tillgången till att spela fotboll, i synnerhet i storstadsregionerna, blir ju allt svårare och svårare med planbrist. Det är någonting jag känner att svenska fotbollsrörelsen kanske inte har legat på tillräckligt hårt. Och kanske även då Riksidrottsförbundet i stort när det gäller tillgång till simhallar, idrottshallar och så vidare. Men just fotbollen blir ju då fotbollens problem. Hur ser du på det, att planbristen, att det är så pass svårt att komma till och spela fotboll? Spontanfotbollen kanske inte är lika vanlig och tydlig som alla pratar om, varit en förutsättning för att få fram bra fotbollsspelare. Och sen också kostnaden för att spela fotboll ökar också hela tiden, att det börjar bli dyrt att spela fotboll. Vad tänker du kring de frågorna? Ja, det är en annan fråga som hör ihop med samma grupp av frågor, tror jag. Det är ledarrekrytering. Alltså, jag tror att till exempel i glesbygd är ledarproblemet ett större problem än tillgången till planer. Mm. I storstadsområdena kan det faktiskt vara tvärtom, till och med att omsättningen på ledare i ungdomsverksamheten är större än vad den är på landsbygdsregioner. Och jag tror man kan säga att de lag som får bra tränare och bra ledare runt just det laget, det visar sig ju i praktiken att de håller ofta ihop, medan ett annat lag i samma klubb som har sämre ledare har svårt att hålla ihop laget, till exempel. Så jag tror att en kombination av anläggning och planförutsättningar och en bättre ledarrekrytering och kanske en bättre ledarutbildning är de två svaren som man kan ha på den frågan. Sen tycker jag ju att om man jämför hur svensk idrott fungerade för ett antal år sedan, när det var liksom populärt att satsa på idrott. Det kommer väl igen eftersom det är så många som kräver till exempel att barn i skolan ska få mer rörelse och ungdomar ska få mer rörelse och så vidare. Så kanske den rörelsen kommer igen. Men då drev idrottsförbunden, alltså Riksidrottsförbundets distrikt, egentligen idrottspolitik i praktiken. Det var de som låg på många av kommunerna att investera. Och anläggningar var ju inte i regel inte enbart för en idrott, utan man kunde kombinera flera idrotter i vissa anläggningar och så där vidare. Jag tror vi måste återkomma till någon sån form att plan eller idrottsanläggningar överhuvudtaget kommer högt upp på Riksidrottsförbundets prioriteringslista. Därför jag tror att vi måste slå ihop olika idrotter måste jobba tillsammans, och vi måste slå ihop våra önskemål för att få en bättre anläggningssituation för idrotten generellt i Sverige. Och däribland fotbollen givetvis. Mm. Jag skulle önska att RF kunde mobilisera sina distriktsförbund till att bli den regionala idrottspolitiska kraften att driva fram nya anläggningar för svensk idrott i allmänhet. Mm. Sen tror jag att vi kan i fotbollen bli bättre på att ta hand om ledarrekrytering. För det ger ju oss i framtiden också större möjligheter att rekrytera ledare med olika bakgrund, till exempel i olika delar av verksamheten. De här två frågorna är väldigt viktiga och tar lite tid att jobba med också, naturligtvis. Mm. Mm. Är det Riksidrottsförbundet, tycker du, som inte har liksom varit en tillräckligt stark röst och haft en tillräckligt stark relation med politiken för att vi har kommit lite där vi är nu? Nej, jag tycker att fotbollen också har ett ansvar, naturligtvis. Så jag vill inte skylla ifrån mig, men jag tror att en mer framgångsrik väg generellt sett i Sverige skulle vara att Riksidrottsförbundet och deras distriktsorganisationer koncentrerar sig på anläggningsutveckling. Mm. Därför det blir, kommer man med flera idrotter i bagaget om man ska förhandla med politiker, till exempel, så tror jag att man har en starkare position än varje idrott kommer att vara för sig. Du, jag vet inte om jag har missläst dig eller tolkat det fel, men du sa att du kan ställa upp en lite kortare period, något år så där. Om du skulle bli ordförande, ser du själv att köra, ja, men det verkar ju vara en post man sitter på väldigt många år. Alltså man sitter, visst är det 2 gånger 6 år eller liknande?
Ja, alltså nu har vi ju regler och reglementen i fotbollen också, något som kallas stadgar. Och där säger man till exempel att det finns ju en begränsning på att sitta 12 år i förbundsstyrelsen. Jag har redan gjort 6, så därför är ju liksom den teoretiska gränsen 6 år. Men det jag har sagt nu framför allt är ju att det som behöver göras nu för att överbrygga de här potentiella motsättningarna och att ena liksom rörelsen, det är någonting som måste ske snabbt. Det är väl närmast det jag har sagt. Och vi hade ju sån här presentation och förhör igår med de röstberättigade. Och då sa jag till exempel att min uppfattning är att redan inom den första mandatperioden, som då är 2 år, så måste man få ordning på samarbetet och ordning på liksom strukturerna som man ska jobba i. Så därför är det ett ganska akut arbete. Det är väl närmast det jag har sagt måste gå snabbt. Men jag kan inte sitta längre än 6 år. Och jag tror att om jag skulle bli ordförande, så skulle ju en del av mitt uppdrag vara att se till att liksom lägga grunden för den kommande ledargenerationen sen. Spännande. Du, är du nöjd med utfrågningen och svaren du gav till de som får rösta? Ja, jag är nöjd med hela sessionen och hela sättet att göra det på faktiskt. Jag tycker det är en klipsk idé att ha presentationer för alla de röstberättigade och sen låta dem ställa frågor i anslutning till det. Och sen måste ju var och en då, eller de olika intressegrupperna i svensk fotboll, diskutera naturligtvis nu hur de ser på dem som har presenterat som kandidater. Så jag tycker det är ett bra arbetssätt. Vi håller med om att det är intressant att ni får presentera och liksom vad ni har för visioner och tankar. Men borde inte den här hearingen vara öppen för allmänheten på något sätt? Att man kan, alltså, vi behöver inte ställa frågor, men att man kan lyssna, se, alltså, ta till oss det ni vill. Ja, jag vet faktiskt inte hur man har tänkt med det heller. Alltså de här är ju inspelade. Så det är mycket möjligt att man, och jag vet inte om valberedningen har tänkt sig att man ska göra dem offentliga. Jag tycker väl att det är rätt att göra som man har gjort nu, därför att i praktiken är det ju svårt att hålla ihop en vettig hearing med dem och ge chansen till dem som ska göra valet så att säga lite längre fram. Om man har någon annan organisationsform än den man hade nu, så jag tycker det var ett korrekt grepp. Jag har ingenting emot om man skulle låta, om de här till exempel de här inspelningarna skulle bli offentliga till exempel, men det är ju ett val som valberedningen har. Härligt. Tusen tack för att du ställde upp denna morgon. Och återigen, kroppkakor är ju någonting som du måste botanisera lite mer i och förstå storheten i. Ja, jag förstår det. Men jag ska göra en ansats, så får vi se. Ja. Härligt. God morgon och tack så mycket. Ja, tack för det. Lars-Christer Olsson, alltså. Snacka om erfarenhet inom fotbollsvärld. Med det sagt så jag hejar inte på någon i det hela. Utan, men det är ju en fascinerad resa. Champions League, när det drog igång, då var ju Lars-Christer liksom runt det hela. Så att det är ju häftigt. Ja, men verkligen. Man märker ju när han pratar att det finns också en tydlig fördel i att ha den här fotbollserfarenheten. Jag menar, det han pratar om, liksom utmaningarna, hur man ska faktiskt agera för att komma till rätta med den anläggningskrisen som vi har. Sen med det sagt, ska man inte heller säga överskatta fotbollserfarenheten jättemycket heller. I och med att, lite som Ingmar var inne på, får man ändå köpa att i en ordförande roll så handlar det ganska mycket om att hitta rösten i samhället, vara en tydlig ledare. Och det, i ett polariserat fotbollssamhälle så finns det ju liksom poänger med det också. Så att, jag kan se fördelarna i båda. Tjena. Ja, det gör vi. Som ni ser så har myggan kommit in, och det vet ni att alldeles strax så ska det ju pratas lite oddset och sådana saker och fotboll rent generellt. Men vi ska också prata med Glenn Riddersholm. Vet du vem det är, myggan? Det är dansken i Norrköping. Exakt, den danske tränaren i Norrköping. Han känns arg. Ja, precis. Vi tänkte att han skulle skrämma upp det här på morgonen. Så att du fignar till. Men det ska vi göra efter det här. Ja. Kära publik, idag så vill vi hylla lagets största stjärna genom alla tider. Som under sin tid i klubbens historia bidragit med fler mål än någon annan. Det är en stor ära för mig att få visa vår uppskattning och föreviga detta ögonblick.
Klubbens största stjärna som burit fram laget från läktaren år efter år. How proud yeah. are you to see him like delivering at this stage or at this level? It's amazing. I mean, I was there the day that he made his debut, coming off the bench in a League Cup game under Arsene Wenger, scored with his first touch against Norwich. And, you know, there were times since then that it looked like his you know, Arsenal career might end, particularly this time last year. I mean, he was on the bench almost all the time. So to see him come in and to basically pick up the slack off the back of the Gabriel Jesus injury and start scoring goals, and his all-round work ethic, I mean, it's a huge source of pride. I remember talking to Per Mertesacker a few years ago, and he was talking about how important it is for any title-winning challenge to have homegrown players, because it just gives an extra dimension to things. And to have him, you know, Smith Rowe coming back to full fitness now, Saka as well. I mean, those three guys are, you know, that's a real credit to the work that the club have done in the long term. And it also shows a really nice pathway for some of the kids who are in that, you know, in that journey at the moment. You know, there's lots of other guys who are kind of getting ready to have their chance as well. Eurotalk där alltså, varje måndag klockan 11 på dobb.tv, och nu senast då så fick vi en röst med oss från London om Arsenals framgångståg. Jag ska inte sitta och raljera runt det, för det är lika jobbigt för dig som för mig någonstans, men det är intressant det som händer i Arsenal. Ja, men verkligen. Och just att de alltså mår, de har ju allt det man vill ha som supporter i en klubb också. Alltså det är satsning på ungdomar, det är liksom den lokala anknytningen som lägger jättestor vikt vid. Det är att man har en tränare från de egna leden, höll jag på att säga, men som har varit i klubben. Man har hållit fast vid honom även när det har gått dåligt. Det är liksom allt man som supporter liksom suktar efter. Och det som vi får reda på i intervjun här är ju också att just att liksom hela stämningen runt klubben, inte bara liksom man ser egna spelare, utan relationen mellan klubben och supporterna som har var ansträngd under rätt många år när det var kritik mot styrelsen och ägarna, och att inte de liksom gick in tillräckligt mycket med cash för att etablera klubben ännu mer. Det har ju helt tystnat nu. Och att det är väldigt det är väldigt harmoniskt runt omkring, och det vet vi själva som går på fotboll vilken skillnad det känns när man går bara till matchen när det funkar mellan supportrar och exakt och ledning. Ska vara lite relevant över Arsenal, så är det väl lite roligt att kritiken förut var att vi inte lade in tillräckligt mycket pengar, och nu slår man sig för bröstet för att man inte lade in så mycket pengar. Ja, exakt. Vi lämnar Eurotalk och Arsenal där och vänder blickarna mot en får säga nykomling, relativ nykomling till svensk fotboll, från Danmark. Och han har varit i Midtjylland en gång i tiden, precis som Henrik Nielsen som är Jensen som är tränare i Kalmar nu. Och det är ju Glenn Riddersholm. God morgon, Glenn. Nu är jag lite osäker på, min danska är inte helt hundra och jag vet inte hur bra din svenska är. Men låt oss försöka, och om inte jag fattar så kommer jag be dig prata engelska. Men jag tror att din svenska är helt okej, eller hur? Ja, det tänker jag. Och god morgon. Jag tänker att vi kan försöka göra det på svensk. Och om vi inte förstår så kanske vi måste göra det på engelska. Ja, men jag fattar allt. Du har en jättefin svenska, måste jag ändå säga. Tack så mycket. Hur är livet i Norrköping? Ja, just nu har vi en återhämtningsdag. Vi jobbar hårt på. Det är pre-season. Det är ju en bra tid för mig som ny tränare här i IFK Norrköping. Och på måndag åker vi på läga. Du tog över augusti efter Rickard Norling hade fått sparken. Det lyfte inte helt och hållet under hösten, och förvisso så lämnade ni ju den absoluta botten men slutade på en 12:e plats. Vilka förändringar ser du framför dig inför 2023? Ja, men alltså som jag har sagt många gånger tidigare, jag är ju i början, där handlade det ju inte om att vi skulle ta många steg fram. Det handlade det om att vi har ett allsvenskan lag i säsongen 23, och det lyckas vi med. När man som jag kommer in och är den tredje tränaren på en säsong, så är det ju självklart fördi att det är stora problem. Och de försöker vi att lösa just nu.
Och vi har många ting att göra. Innan transferfönstret det stänger. Men vi kommer till att ska bruka en på tre transferfönster för vi är helt på plats. Så den kommande säsongen där ska vi bygga på en ny resa i IFK Norrköping med en klar tydlig spelstil med en klar filosofi. Och det kommer till att ta tid. Det är självklart. Och det är sånt det måste vara och det är vi eniga om här i klubben. Så det blir en säsong där vi förhoppningsvis blir mer stabile. Men hvor vi også skal bygge på for at kan kæmpe med helt fremme, til eksempel i 24-25. Det pratades väldigt mycket under hösten om att du var en sån... ja, men det skulle vara hårt, det skulle vara fysiskt. Det kändes nästan som att du blev reducerad till en sån typ av tränare. Kände du att det var en rättvis bild av dig? Nej, men det är ju fansnack och det är ju... Man tar en sättning ut av en kontext och så bygger man en sannhetning. Och det är ju inte verkligheten. Alltså jag är en tränare som gärna vill spela och det tycker jag också att vi gjorde. Borta. Nej. Han försvann bort där mitt i ett resonemang. Vi ska se om vi får tag på honom igen. Vi ringer upp igen. Visst var det så att det blev ju väldigt mycket prat runt Glenn om att det bara var fysiskt, ja. Eller hur? Mm. Nej, men precis. Och det var väl även några spelarna som insinuerade det också efter säsongen. Sen så är det väl så att när man kommer in i det läget så... Jag menar, det kanske handlar en hel del ganska mycket om att lyfta de attributen också. För det var kanske därför man låg där man låg. Mm. Jag kommer ihåg också året innan de vann SM-guld så låg de ju väldigt långt ner och harvade under Jan Andersson för att sen ta lyften. Nu ser inte jag att de just kommer vinna då i år, men det är väl klart att ibland handlar det om att rädda det som räddas kan, alltså en allsvensk plats. Ja, nej, men precis. Och det ser vi till Glenn har. Så är det ju man ska nog inte reducera honom till bara de attributen liksom. Och för han, jag menar, karriären i Danmark, Midtjylland, eller vad säger jag, i Genk nu senast som assisterande. Det skulle bli intressant att höra om han har några, för det är ju en klubb som har, lik Danmark, producerat väldigt många stora talanger och sålt för mycket pengar på sistone. Vad man liksom kan göra i svensk fotboll för att, eller vad han kan bidra med där för att lyfta. Ja, och sen så Norrköping har varit kända för att sälja bra. Det var ju som Axén sa här i måndags att under en period så var det när någon ringde till Norrköping och sa vi köper den här spelaren för 20 miljoner. Då var det bara att lägga på liksom. Det blir inga 20 miljoner utan det är... Hallå! Glenn, du försvann mitt i ett resonemang om din fotbollsfilosofi. Ja, men jag kan försöka fortsätta. Nej, och det som jag sa det var ju att där jag kom hit så var vi ju i en jättesvär situation, men vi gjorde de första 17 matcher på säsongen. Vi gjorde i genomsnitt ett mål i genomsnitt per match, och de sista 13, hvor jag var här i Norrköping, vi gjorde nästan 2 i genomsnitt. Och jag är en väldigt offensiv tänkande tränare, men man måste också bygga upp ett fundament. Och om vi ska bygga upp en kultur, så IFK Norrköping också i framtiden ska bli ett succesfullt fotbollslag, jamen så er der nogle ting, vi måste forændre, og det er dumme ting, vi forsøger at ændre. Til eksempel har vi jo hyret ind nu en fysisk træner. Det var der indtil i klubben, da jeg kom hit. Og det går jo indtil, om vi skal være en succesfuld lag i fremtiden. Så vi forsøger at bygge jättemange ting ind i det, og det er jo det, jeg har jättestor erfaring med at gøre. Og også at udvikle spillere til udenlands. Der har jeg jo i mange år været privilegeret at jobbe med de bedste spillere, så... Nej, jeg er vældig optimistisk. Vi skal bare være realistisk, når vi kollar på projektet. Du nämnde just det där med att utveckla spelare och att vi har ju med liksom avundsjuka blickar tittat ner mot Danmark och Midtjylland och ni har sålt för, eller de sålde för jättemycket pengar. Vad är hemligheten till att utveckla spelare och kunna ta så bra betalt som man ändå lyckas göra för spelare från den danska ligan? Först och främst så handlar det ju om över lång tid, över många år att bygga upp en talangutveckling. Jag var den första huvudtränare på full tid i Midtjylland på akademin där vi började det i 2004. Jag var ju 16 år där och hade alla funktioner i klubben, men det tar jättemånga år
att bygga upp en bra talangutveckling, men också med att bygga upp ett renommé som en internationell blir anerkänd för det arbete man gör. Och det där finns ingen magi eller tryllestöv som kan göra det. Det är jättehårt arbete och bra kompetens och personer, kompetente tränare och ledare över många år. Och men så handlar det också om att man kan se potentialet och man förstår vad en spelare ska kännetegnas vid. Till exempel min sista klubb i Danmark, det var ju en liten mindre klubb än Midtjylland. Och där har vi ju Hachi Wright som spelade World Cup för USA och besålt för högsta belöp. Jag tog in Emil Holm fra IFK Göteborg som nu är A-landslagsspelare och spelar i Sønderjysk. Nu spelar CR. Och vi har också Alexander Barr som nu spelar i Benfica. Så det handlar om att kunna se potential och bygga på de spelare. Da jag kom till den klubb, Alexander Barr, han var wing och jag kunde se internationellt, han kunde inte spela wing. Så jag gjorde honom till fullback. Och det är ju så det handlar ju om många år, men det är ju jättesvårt att prata om vad det är som gör det, men jag har varit fotbollstränare i 37 år. Så det handlar om att kunna se potential och jag kan också se potential här i IFK Norrköping. Om vi får tiden till att utveckla det, jamen, så kommer vi också till att göra det jättebra här i framtiden. Ja, och så här, du har varit i Genk där också. Finns det några lärdomar att dra från den klubben? Ja, men det är ju det högsta nivå jag har jobbat på, mycket högre än i Midtjylland. Det var ju en dröm att gå bland toppspelare på extremt högt nivå. Och de ligger också klar nummer ett nu i Belgien. Så det var ett jättebra för mig som tränare i Skandinavien att åka dit och jobba på det sätt, fordi ja, alltså den stab, alltså staff around the team var ju större än spelartruppen alene. Så det är så många specialister, det är på så bra ett sätt att där är så många steg att ta i Skandinavien om vi ska upp på det level och det nivå. Men ja, det var jättebra att se den sidan också av fotboll. Men vi måste också säga att om jag ska se på Norrköping, så handlar det om att fokusera på det vi kan göra något vid just här nu. Mm. Och ta de steg där ska till. Det kommer till att ta tid, det må jag vara ärlig att säga. Men det gör ju inte att det är en förklaring på att vi inte vill fokusera på att vinna den nästa match. Självklart vi vill göra det, och det tycker jag egentligen också. Att laget, de visste i de 13 matcher jag var här, vi vann 4-1 mot Hammarby, vi spelade jättebra match mot Häcken och mot Djurgården. Så på en spildag har vi nivået till att spela ett bra fotbollsspel, men om vi ska över 30 matcher, så har vi jättemånga steg att ta, fordi vi mangler stabilitet. Och det är på många sätt vi mangler stabilitet. Det är inte kun på planen, det är runt omkring uppbyggning av framtidens IFK Norrköping. Men det är det vi jobbar jättehårt på att fixa. Du, det var väl runt jul när nyheten kom ut att Totte Nyman, lagets kapten och får man ändå säga hjärta någonstans, förlängde sitt kontrakt med 4 år. Hur viktigt var det för dig? Ja, det var extremt viktigt. Om vi ska bygga upp framtidens lag och göra rätt för framtiden, så måste vi säga att han är ju om någon är ett symbol på IFK Norrköping. Han är ju son av staten och på det sätt så var det jätteviktigt. Men det är också viktigt att huska på att IFK Norrköping 2022, som ju inte gjorde en bra säsong, jamen där var Totte ju också en del av det. Så det är självklart viktigt för framtiden, men om vi ska kika på den kommande säsongen här i 2023, så måste vi förbättra oss på så många sätt. Och ja, det är det vi försöker göra, men Totte Nyman, han är jätteviktigt för den framtidiga process, ingen tvivel om det. Han är ju nu levande mest mål, skyttkung i Allsvenskan, är nu levande anfallare, så på det sätt, ja, extremt viktigt. Du, vi pratade precis med Henrik Jensen som är tränare i Kalmar. Känner ni varandra sedan innan? Nej, han var ju i kort tid, väldigt kort tid i Midtjylland. Och jag känner honom, för han har varit i Norrköping och han har varit i Vendsyssel.
Så vi känner lite med andra för distans, men här sen han kom till Sverige har vi faktiskt pratat i hopp i telefon ett par gånger. Så det vill väl vara en relation och en connection som kommer till att växa över tid. Mm, häftigt. Det blir ju spännande med det här då danska derbyt i ligan, ja, eller hur? Verkligen. Ja, Henrik ja. Mot Glenn. Ser vem som ja, absolut. ja. Tusen tack för att du var med oss den här morgonen, Glenn. Så lär vi väl höras ja. Av under säsongen. Det brukar ju hända grejer som man vill prata med dig om. Och alla andra tränare. Absolut. I all tid välkommen till att ringa. Absolut. Mange tack. Välbekomme. Ja, på gensyn. På gensyn. Hey. Men den här tror jag, danska invasionen att henne, den är bra. Jag gillar det. Det kommer vara bra för svensk fotboll. Invasion. Ja, men här håller vi inte tillbaka. Nej, jag gillar det. Bara smäller danska smällkarameller. Ja, det är kvällstidning där. Ja, visst. Du tillsammans med Svenska Spel och Oddset så har ju vi brukar lägga eller ni du brukar ju ha lite spel för det och det gör vi ju med Svenska Spel och Casino AB Sport och Casino Svenska Spel Sport och Casino AB där man måste vara över 18 år för att spela eller 18 år. Ja. Och om man har problem så finns stödlinjen.se. Eller om någon man känner har problem så kan man liksom säga det, att den här fröken X där borta har lite problem. Ringer man stödlinjen så kan man få lite säga. Idag så har du återigen tagit fram lite spel. Ja, lite olika spel. Ja, hur går det med Europatipset? Hur gick det där? 12 rätt. Skojar du? Är det så? Ja, men det var 412 kronor i vinst. Ja, fast ändå. Det är ändå... Nej, det var kul. Det är dubbelpipigt. Ja, verkligen. Jag trodde mig i söndags och... Bayern München. Som många andra. Hur gick det för dem igår? Kryss. Sista. Kimmich i 90:e. Alltså, Köln nu. Alltså, 7-1 i helgen och nu kryssar mot Bayern. Är Köln på riktigt? Ja, men det var Wolfsburg som jag är med. De var väl 5-0. Ja, mot mitt hjärta. Ja. Jag rök ju på ett Milan-mål började. Det var nära igår. Milan torskade med 4-0. Jag behövde bara ett mål. Ja, men det var... Nej, det är så tråkigt. Den serien är ju körd nu. Helt och hållet. Ja. Det är bara glömma. Om det inte är så som vi då får hoppas på lite grann då, att Napoli får lite poäng. Kommer, ja. Nej, men där ska man nog titta på långtidsspel om vi gör det. Ja, men ändå 12 rätt på Europatipsen. Ja, det är både gott inför både helgens stryktips. Ja, jag känner också det. Nu varvar vi upp efter lördagens... Jag funderar på att bara rent provokativt syfte komma hit med min 13 rätt tröja. Bara för att visa att jag har en. Ja, men det tycker jag du ska göra. Det tycker jag verkligen. Ja, all right, här är Myggans speltips. Och Osasuna mot Sevilla. Och där tror du på att Osasuna vinner. Ja, men tar de krisklubbar. Ja. Så Sevilla, det vill sig ju inte. Nej, men jag såg dem i helgen. Det såg helt okej ut. Det var anspänt. Ja. Där var det en ordförare nere på Cirkodomen också. Sao Paulo blev ju uppvisad på läktaren också. Rött kort. Ja, var rörigt. Ja. Så att, nej, men det är kuppen och jag tror att Osasuna kommer att ta det där. Och väldigt lite mål i matchen. 1-0. Kanske. Något sånt. Kanske 5 gula kort också. Det roliga är ju att nästa match som du har så har vi en spelare, en österrikes Timmel eller något liknande som spelar i Union Berlin. Aha. Han ska nog vara med här i fotbollsmorgon. Aha. Därför att Britta känner honom. Ja. Berlin Connection. Ja, visst är det. Britta är en gemensam kompis till mig. Och... De hade ju något sånt bengaltifo där på Tele2 när jag var på min födelsedag. Ja. 15 februari. Lördag förmiddag man kommer fin dag. Men det vore väl härligt, eller hur? Ja, jättekul. Ja, Berlin är ju favoritstaden. Så att, ja. Och kul med Union går bra. Werder Bremen är ju piss. Ja. Alltså, ja. Schalke-nivå nu. Alltså. Ja, tråkigt. Är det frågan hur mycket sån liksom, stortorsk gör med ett lag? Det kan ju förstöra. Ja, tror jag också. Vi såg ju Schalke igår, de skulle skärpa till sig. Det var väl 3-0 efter 30 minuter. Och... Ja. Är det inte så vissa resultat så måste tränarna avgå? Jag tror det också. Om man torskar med 7-1 eller 7-0, 6-0, då ska man nästan som tränare bara säga så här, jag drar. Det här, Och det är väl tyskarnas styrka egentligen, så att det där borde de agera kanske. Mm. Vadå, att vara liksom rak hand och ut och ingen pardon, nej, så tänker jag. Det borde vara. Mm. Men den här då, ni känner inte så här att Werder Bremen har så mycket revanschlysta i sig och även nu på hemmaplan ändå vill... Det är mycket möjligt att de har det, men jag tror Union Berlin är ju bättre. Och i helgen mot Hoffenheim så låg de under och vände. Alltså de är ju duktiga. Ja. De ska nog ha Europaplats. Det är ett jävla goal där liksom. Det är det. Och i och med gårdagens ganska enkla Wolfsburg 2 så känns det som en till sån här 2 som jag tror går in. Och fint odds. Och sist men inte minst,
Nottingham Forest, United. Vet du vad jag gjorde igår? Såg lite grann av en gammal Robin Hood-film, apropå Nottingham. Ja. Men låt oss gå vidare. Ja. Ja. Men lite, igår var vi inne på lite mål och det är första matchen av två. Mm. Här kan jag tänka att det blir tvärtom ikväll. Jag mycket tror att det blir mål. Mycket mål trots att det är första matchen. I och med att United är så pass lugna med att de har Old Trafford-matchen sen. Mm. Så jag tror de går framåt, jag tror de gör mål. Kanske släpper inåt också, men det är skitsamma. De kommer gå vidare ändå. Såg ni Alexander Isaks framspelning? Mm. Ja. Han vände bort någon trött back där, eller trött, det var ju bra gjort och så vidare. Sen passar ju han fram då Joel Linton. Mm. Det är ju på mållinjen. Han kan ju bara stöta in bollen i mål. Inte en enda ansats att springa fram till Isak som har liksom spelat fram honom. Alltså nada. Och börja köra, du vet, hyscha publiken och göra den här. Men bara varför? Alltså typ min mormor, om hon hade levt, hade kunnat liksom få in den här bollen i mål. Mm. Liksom. Det är, Isak gör ju allt. Ja. Det var ju rätt kort sen också. På en, och då körde ju någon Newcastle sån här vinka hejdå. Ja. Grej. Det ser man ju sällan, tänkte jag på. Väldigt sällan. Ja. Det är nästan gul kort på den. Ja, det borde det vara. Ja, liksom i hans ansikte. Ja, liksom. Bye bye. Ja. Ja. Ja, riktigt otrevligt. Alltså. Men det jag stör mig lite grann på är ju fotbollsspelare som ändå får målet serverat till sig. Nej, och inte springer fram direkt till. Det är nästan klädsamt att han ska ungefär så. Det här är Isaks mål. Mm. Peka på Isak, springer fram och kramar om honom. Men jag kan tycka lite halvigt typ en så här Suarez typ som inte tänker på det först. Men kommer på det halvvägs. Ja. Det är okej. Okay. Men, ja, men då är det ju hans naturliga instinkt är ju att göra sin grej. Men någon har ändå sagt till honom att du måste ändå uppskatta det som passar fram. Ja, och till och med han själv kommer på det någonstans. Ja. Men det är kul att se det där när det händer i skallen efter 2 meter att jag stannar upp och vänder. Exakt. En annan spelare som var expert på det. Aldrig tacka eller Pippo Inzaghi. Mm. Ja. Han kunde ju liksom få... Man såg inte det. Nej, han drog ju bara ut en hörflagga eller något annat. Och det provocerade mig någon jävligt. Man bara, men vänta Pippo, du har inte gjort någonting förutom att stå här och liksom stöter in bollen i öppet mål. Och så står du och spelar en jävla fiol med hörnflaggan. Exakt, exakt. Why? Men Isak gjorde ju ett ganska enkelt mål i sin comeback här. Det var väl Wilson som spelade in den. Ja. Och det är lite svårare mål än det här. Det hade nog din mormor inte satt. Men ändå liksom att det Isak gör. Först reagerar han ju så att jag gjorde mål i min comeback. Men sen så inser han ju att ja, men det var ju Wilson som spelade fram det här. Och då pekar de på honom. Ja, nej, då var, jag fick ju det systemet. Bra iakttagelse. Oddset där. Mm. Ni har bättre koll med priserna, men här har vi åtminstone lunch. Nej, men utan här får jag det är ingen läsk. Nej. Jag får dricka vatten. Men det är min nya grej nu, att dra ner på kolsyran. Jag har inte öppnat den här. Det är en tung tennismatch om en timme också. Ja. Men 91,80 får jag ut. Runder upp det till 92 kronor. Och då kommer jag ha ungefär 5 kronor över. Mm. Efter jag har köpt min låda borta på Ica Rosastull. Ja. Mm. Det luktar vinst ikväll. Det är Sevilla där, men jag tror på Sassuolo. Luktar lurre för fjäll. Precis så. Härligt. Det är äntligen morgon. Slipp man gå hungrig hela dagen. Ja, det är trist. Ja. Vad härligt. Vad kul. Och vi passar också på att slå ett slag för någonting som heter Challenge där borta. Ja, precis. Kul spel. Liksom hybrid. Jag tolkar det som det, jag har ingen aning. Men det är väl hybrid mellan topptipset och bomben. Men med lite färre matcher då. 6 matcher. Och då har jag smitit ut och så att jag tror på United vinst som vi ser. Eller kryss då. 4% på krysset där tyckte jag var lockande. De är väldigt ensam. Mm. Men lite chans i det. 2-3 mål i matchen. Sociedad. Samma sak där, jag tycker vi hela den. 1% på krysset, det var också konstigt. Det lockar. Ja, det lockar alltså. Ja. Och där tror jag på lite mål. Och sen då Osasuna och lite mål. Och det är inte 6 matcher, det är 3 matcher med 6 spelalternativ. Det är 3 matcher. Ja, för jag blev såhär, det är 3 matcher. Och först så tippar man hur man tror det kommer gå och sen antalet mål. Ja, precis. Och du är ju låst på den här på United och 2-3. Det får inte bli mer eller mindre. Så. Nej, precis. Det där är ju någonting som ser lite spännande ut. Ja. Det är spännande och det är kul för de blandar också lite olika spelobjekt. Det finns för hästar och ishockey och allt möjligt. Sådär. Okay. Kan man blanda upp själv? Jag tror det ligger som fotboll, hockey som egna. Liksom, sådär. Right. Men det finns olika challenger varje kväll. Liksom inte låst i en. Okay. Mm. Jag tycker det är man lär sig något nytt varje dag. Ja, men det är hur. Ja. Svenska spel.
Ja visst, Swedish Play. Vilken grej. Ja. Och alla spel som Myggan har förslag på hittar ni på dob.one/oddset. Och då ramlar man liksom in där hos dem borta på Svenska Spel. Och eller så finns det... Ja, vet jag. Vad fan blir det? Där eller? Är det där? Ja, där någonstans är den här QR-koden. Så det bara, kan man fota den om man vill. Och Oddset är alltså en produkt från Svenska Spel, Sport och Casino AB. Åldersgränsen 18 bast och har du problem så finns stödlinjen.se. Det var det vi hade på att bjuda på idag. Nu ska jag se vad vi har imorgon. Jag vet att det är mycket grejer, men så här är det. Imorgon så är ju Axel Insulander, min gode vän, här. Pinsamt att jag på att säga fel namn. Men jag brukar blanda ihop de två sittande. Ja, det jag skyller på att jag börjar bli gammal. Ja. Får gå upp lite tidigare? Ja, kanske 5:30. Ja. Jossan är här imorgon. Niklas är här. Petter är här. Och de drar igång till 7 på morgonen. Jag tror det. Eller hittar jag på nu? Jag sa innan att jag hade ändrat den texten. Jaha. Petter är inte här. Men Jossan är här. Och Axel är här. Det är klart. Det är klart. Sen vet inte jag vem nummer 3 är. För det har inte jag fått information om. Nej. Men det här är ett briljant problem. För vi får ju rapport från England imorgon. Everton. Just det. Alltså just det. Direkt där. Liverpool Echo. Eller exakt. Oj. Den som är liksom Liverpool Everton-korre på Liverpool Echo. Mm. För han kan ju allt om den här klubben. Ska liksom reda ut väldigt mycket. Och den är inte så då. Ja, den klubben precis, också. Precis. Alla klubbar verkar vara åt salen nu. Men där har vi det. Det kommer bli ett svinmäktigt program. Och i sociala medier så kommer vi liksom fylla på med folk som kommer ramla in, gäster och sådana saker. Så det blir jätteintressant. Mm. Och Myggan är tillbaka. Jag kommer. Ja. Kanske lite stryktipssurr för helgen också. Ja, man vet, om det finns riket. Ja. Vad kul att ni vill vara med oss den här morgonen. Tusen tack för det. Hej då. Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset. Betting online och i butik.